spänner fast oss och åker idag igen. Och nu är pappa tillbaks på den här skutan. Och då är det inte 18.50 som gäller, utan bara 3 minuter sena, Kalle. Ja, men det, vi ska avgå ändå faktiskt. Ja, det ska, vi givetvis göra. Det är avgångsrop som gäller. Vi har skickat iväg Agge Spångberg på välbehövlig liten vila. Mm. Han var inte med i dagens testastör. Han ska absolut inte sitta i dagens watchalong. Och jag tror heller inte att han kommer dyka upp i morgondagens Toto-svenskan. Han behövde andas ut lite grann. Det var en tuff kväll för Spången. Josip, du garvar bara. Ja. Nej, men det är inte elakt. Vi har alla gått igenom det där känslospektrat under 90 minuter mer än en gång. Det var mer relaterbart. Det är därför jag skrattar. Inte för att håna honom nödvändigtvis, för att John Gudette inte kan göra mål från 1,5 meter. Men... Nej, han såg ut som Isak Kiese Thelin säsongen 2022 nästan. Det vill säga... exakt så. Och jag gissar... Kom han upp i tvåsiffrigt? Ja, det gjorde han väl. Ja, men nöd och näppe kanske. Men jag gissar att du satt hemma igår, tittade på spektaklet och kände att fan vad skönt att vi inte körde watchalong förra säsongen. Utan att vi drog igång det den här säsongen istället. Ja. Och den vana tittaren eller lyssnaren av Tuttosvenskan vet ju också att jag sa förra året att man ska passa på. Eller att ni ska passa på att njuta. Och som ni har passat på. Och ja, som det betalar tillbaka. Ja, än så länge. Så det är en lång säsong dock. Det ska vi ha med oss. Det kan vända fort. Fotboll är färskvara, hela den biten. Freddy Arnesson, repat dig eller? Du hade också en tunn kväll. Att August är på spa idag. Fick ändå mer än poäng igår. Vi fick med oss 0 poäng. Jo, men det kan du fan ha. Och en ha. Jävla försvagad målskillnad. Det kan du fan ha efter 2022. Ja, men kan man det då? Det kan men du. Vi surrade ju om det innan. Man kommer in i någon typ av falsk trygghet där när vi går in på halvtidsvila med 1-0. Ja. Man får inte glömma bort det. Det är ju totalt Häcken vi möter. Och otroliga de här. Vi låg väl och taktade på femmans växel hela första. De låg någonstans 2-3ans växel. Sen ser man ju när de växlar upp i andra. Vi har ju inte en zucchini. Alltså, gick de ens upp på femmans växel? Ja, 4 max. Alltså. Ja. Ja, det var otroligt. De fick upp lite puls i andra halvlek. Ja, och så sa det bara tjof. Olden Larsen, alltså vilken lirare. Och sen Hovland knoppar in 2 hörnmål också. Det var ju länge sedan man fick uppleva ett hörnmål med Djurgårdens IF. Tunga 90, eller tunga 45. Tunga 45. Ja, verkligen. Men det är ju fan 7 insläppta nu på Hisingen inom 2 månader. Det är ju inte det Djurgården man känner igen med den här starka defensiven som ändå varit någon typ av signum för oss senaste åren. Nu är det väl raka motsatsen. Tungt. Ja. Hörrni, men man är här idag. Ja, du är här idag. Det hedrar dig. Någon känsla för något lag. Alltså, det har vi ju. Både du och jag håller ju idag på hela västkustens lag, Varberg. Ja, verkligen. Alltså, alltid varit mina gubbar. Man blir irriterad om Josip ska börja flagga av i bänkar och AC. Fan, vi kan torska idag. Det är så här, torska Malmö idag. Då är avgångskrav där nere. Skåne. Nej, då måste ju någon avgå. Varberg ligger ändå näst sist. Så att, men ska vi säga det att om Malmö tappar poäng idag, då får vi lägga den på The Great. Menar alltså, vi tar bort. Nej, men vi tar bort. Han får ju avgå som moderator. Aha, att ingen rycker, annan kommer ju behöva prisa. Det är lilla mini-avgången. Ja, men det är i alla fall någon som fick avgå. Någon fick ju betala priset för poängtappet. Och det blir The Great. Ja. Jag vet inte om han delar den bilden riktigt. Nej, men han har väl ingenting att säga. Vem är viktigast för Malmö FF? Det är ju Daniel Andersson eller The Great? Det är The Great. Ja, så det är Daniel Andersson då som får ryka. Ja, tyvärr. Det är väl på plats idag, va? The Great, givetvis. Fint om han följer alltså inte sändningen utan bara loggar in imorgon till sändningen och märker att moderatorverktyget är borttaget. Å andra sidan känner jag The Great rätt så kan han nog pipa in i 5 minuters intervaller under hela kvällen. Så det är inga konstigheter. Någon fejkar en skada i 85, då har vi honom in i chatten. Ja, det åker någon på blocken. Det är så gammalt. Vi väntar in Kalle Råstedt också. Bayern spelar ju mot Peking. Sorgligt möte. 2 sorgebarn lite grann. Ja, men vi pratade ändå som dagens toppmatch. Ja, det är det ju. Det blir mycket mål när de möts i Peking. Historiskt, ja, så är det även på Tele 2. Ja, var det 4-3 och 4-1 har det varit 2 matcher i rad där i Peking. 3-0 och 3-1 och allt möjligt. Det är röriga resultat. Så att vi hoppas ju att det ska bli målen kommer komma nu också. Hälta kalla upp drycken upphälld. Ja. Jobbar vinglas idag. Jajamän. Känns, plastglas på matchdag, Kalle. Man blir nästan psykad av det här. Jag hittar inga här ute. Ja, fan, du ska med det egna såklart. Men kommer man hit till 26an, då vet man. Då är det bara att dricka i vinglasen.
Bajare dyker upp med en nyhälld bärs i ett vinglas på matchdag. Mycket ska man vara med. Off-brand. Mycket, ja, det är verkligen off-brand. Verkligen off-brand. Hur mår du, Kalle? Hur gick, du var och tränade din grabb, eller? Ja, för fan. Båda två här. Det har varit fotbollstorsdag. Korpen i morse 06.15. Du är mör med andra ord. Ja, drog baksidan efter 3 minuter. Så att det blev en... Men var det några baljer? Nej, jag vaktar, du vet. Nu täcker man en tredjedel av målet så är det ju dunder att men stå i 700-målet. Men hur fan drar du baksidan då? Utspark. Ja, det är klart. Det är klart att det är on brand. Alltså, det är nu är vi tillbaka. Får man lov att säga. Alltså. Ja, nej, men vi ska få igång Bayern-matchen på huvud-tvn här. Ja, vem ansvarar för det? Gör Fred Janusson det? Kalle gör det. Okay, Kalle löser det. Du, hur är förväntningarna inför kvällen då? Nej, men... Mörkar? Men när så bara Cassini börjar, jag bara... Han var så jävla bra hemma mot oss. Vad är det? Typ 2 år sedan kom in och var helt jävla strålande. Samtidigt sjukt kul att se en sån spelare tillbaka. Men nej, det här kan ju sluta hur som helst. Det är öppen gata. Men man blir ju riktigt glad när man får se honom komma in. Försökte jobba in honom i derbyt, men Fredrik Hammar från start. Jag såg det, men jag undrar vart fan ska han spela? Det är en märklig... Alltså, vem spelar på topp? Det är Fredrik Hammar. Han spelar på topp. Det är han, Mikkelsen och Boda, va? Men är det inte... Nej, Djukanovic. Förlåt. Men är det inte Nahir Besara i den här falska nian igen då? Jo, och så har vi Hammar som ska ta hand om den lilla islänningen på mitten. Visst är det så? Ja, det var det jag tänkte tror. Också. Nu ska Arnor Sigurdsson... Han lyckas bättre än dig på korpen då. Ja, det är ingen baksida till 3 minuter. Det är ingen högoddsare. Första passningen. Med Adi Nalic på bänken. Gjorde det ändå bra mot Malmö. Tajt schema. Måste väl vara det, eller? Alltså, kommer man in och gör 1+1, då kan man ju inte få bänken igen utav liksom taktiska eller sportsliga skäl. Måste ju vara fysiska. Nej, alltså, så som Marti tar ut laget nu, så det är, ja, men som Gurra var inne på sist, det är... Ja, det ska bli intressant. Ja, men alltså, det ska bli jävligt intressant att se hur det här går. Ja. Det... Vilken, innan dagens match då, vilken Stockholm skulle må sämst just nu? Vilken tombola snurrar snabbast vad gäller startelva? För AIK är ju också bra på att skicka ut röriga älvor. Men det måste vara Gnaget som må sämst ändå. Totalt sett. Ja, jo. Alltså tabell, organisation, på, allt. Det känns men samtidigt så, om någon hade sagt innan säsongen att så här, inget av lagen kommer ens vara med i toppen. Alltså, vilka kommer vara längst ifrån toppen efter 6 spelade omgångar? Alla hade ju svarat, jo, men det är nog faktiskt Gnaget. Eller? Men inte på kvalplats. Nej, såklart inte. Herregud, absolut. Alltså. Herregud. Så är det ju, absolut. Ni är inte långt ifrån den kvalplatsen, alltså. Nej, vad är vi? Ni är, ett, ni är 2 pinnar ifrån den. Ni är med andra ord ett Stockholmsderby ifrån. Vi är närmare botten än toppen. Ja, exakt. Det kan man konstatera. Exakt. Det var väl en del Stockholms hybris här under januari, februari. Och fan, Gnaget startelva. Så den, lyckas den så kommer det gå riktigt bra. Och nu sitter vi här fast i... Så här hade ju ingen kunnat gissa att det skulle se så här dåligt ut. Nej. 6 omgångar in. Inte för någon. Vi kommer av förklarliga skäl. Alltså, vi försöker ju vara inkluderande. Det är därför Jossi har fått en plats här till exempel. Men av förklarliga skäl. Det där var din egen. Jag tänkte på dialektkvoten. Men absolut. Vi gick dit. Den också. Men vi kommer att förklara. Vi har 3 tv-apparater. Vi kommer med andra ord behöva dissa en match. Och ber om ursäkt ifall folk har loggat in och tänkt att ni ska få live-reaktioner på BP-värnet. Men det blir den som ryger. Det får folk bara ha överseende med. Vi kommer väl ha liksom koll på den. Målplingskoll. Man kör den på mobilen på något sätt. Det ska vi ha. Ja, den får rulla ändå här inne. Ja, men någonstans. Kör den på mute även på telefonen. Bara för att ta ett riktigt jävla statement. Ja. Det är... Du har för övrigt stängt av alla live-notispushar för mål och sånt. Så att du inte sitter där och... Nej, gör det då. Okay. I och med att vi kanske eventuellt ligger 1 minut efter oss. Ja. Så vill du inte ha den innan du ser det, så att säga. Ja. Är du med på det? Man vet, man vet också att chatten kommer ju... spoila. Ja, exakt. Den får man ju försöka hålla sig ifrån. Men det värsta är ju att så här, den, när man sitter och gör watch-alongs med Thomas Wilbacher och man ser att han har på notiserna men säger att han inte har det. Mm. För man ser hur han 1 zonar ut, 2 börjar leta efter måljingelknappen. Då vet man okej, nu kommer det bli mål. Och trycker på fel knappen då. Ja, har liksom 1 minut på sig att förbereda sig. Hittar Arkivex. Ja, hittar Arkivex-knappen istället. Det är så jävla tråkigt. Istället,
vad sitter du säger? Nej, Golas, man alla förbereder sig för Golas och chatten har skrikit om att det är 1-0 i Cremonese Verona i 10 minuter. Och sen så dyker det upp. Det är dags för en pickadoll i rövhål. Ja, usel timing. Men du, tillbaks till Malmö då. Det är AC och Vecchia på bänken. Vilka kliver in istället? Ja, det var väl Taha Ali och Sören Rex. Och det var väl... Ingen Zeidan som vi spekulerade lite i. Nej, och det gör mig lite fundersam faktiskt. Jag tycker att det är väl här väl en någon match som ska vara Zeidans match, så är det väl just borde den ju vara den här. Absolut, men det är väl också lite som vi var inne på i den andra diskussionen kring honom. Att det är kanske en signal att... du är nog inte så superhögt. Men det är ingenting i Sörens egenskaper som du ser att gör att han går före i en match mot Varberg, bortaplan, halvdan gräsmatta? Nej, det skulle, skulle väl vara det fysiska i så fall. Men jag vet inte fan. Alltså i sådana fall ska han kanske gå före Taha och Sören spela på en kant. Eller? Mm, i så fall ja. För att den naturliga Sören är ju också lite kantspelare. Taha är definitivt en kantspelare. Ja. Zeidan är ju mer av en central spelare. Precis. AC-rollen borde han ju kanske vara tvåa på. Precis. Men det är ju, alltså, är det den tydligaste övergången, sommarövergången vi har i Allsvenskan? Att Zeidan lämnar Malmö? Ja. Här och nu tyvärr, liksom. Tyvärr så. Det skulle väl vara Jimmy Durmas lämnar AIK emot då? På allmän begäran. Nej, men alltså, hela Solna. Alltså, win. Hela varvet är det ju på den övergången just nu. Jo, i och för sig. Alla tjänar på det. Zeidan blir utlånad till Djurgården. Ska vi byta? Aldrig. Nej, men ska vi byta Zeidan mot Jimmy då? Så han kan komma hem och liksom spela med Ponne. Om till och med Bayern har tackat nej till Jimmy så vet man vad klockan är där, kan jag säga. Så det är slagen. Det är rätt lugnt alltså. Mm. Det är tufft för fantasy Agge också att han har capat AC då. Nej. AC kommer få 15 minuter. Vad är det för dyr för spången? Varför lyssnar ni inte på Jossi? Han var ju tydlig i måndags eller onsdags eller vad fan det var. AC vilar. Men du vet, när andra går vänster då går han höger. Agge. Ja. Det är för tidigt för att hålla på att sticka ut. Ja, men... Hur går det för oss i fantasyn, Freddy? Hur gick det för dig igår? Ja, men, André Römer gjorde mål. Jag leder ju våran liga. Römer. Ja. Så jag leder ju med en pinne. Du leder med en pinne före mig. Och jag har ju kaptenspinnen på Sigge idag. Tänk att det blir en 2+1 på han idag. Ja, på Arnor. Ja. Jag har ju han i laget. Men nu måste jag alltså sitta och jobba emot honom. Kan du live dra tabellen i vår, den viktigaste prestigefyllda ligan? Där vi det är ju Kåkstadens söner. Dra tabellen uppifrån och ner du. Sen har vi Svanemar 2. Ja. Så har vi Marcus Tappers lag 3. Men det är också ett tydligt glapp mellan 1:an och 2:an. Svanen, vi har gjort ett litet ryck i våran grupp här. Vi är ungefär nästan 20 poäng före 3:an. Helvete. Sen har vi Kaffe och Sig United. Det får ju chatten gissa sig till vem som har det laget. Kan det vara Josip Ladan? Kan vara. Det är inte Hanäs i alla fall. Nej, det är det inte. Ligger ju på 10 pinnar bakom Tapper. Så det är 30 pinnar upp till mig och Svanen. Mm. Så då har vi Skitpåer IK. Skulle mycket väl kunna vara Kalles lag. Men det är Agge Spångberg. Så har vi Wilbacher som någonstans med det väldigt fantasifulla namnet. Lagnamnet. Wilbacher. Där är ju han och Marcus Tapper. De är ju bäst. Marcus Tappers lag och Wilbacher. Ja. Ah. Fantasilöst. Wilbacher var ju tydlig med att han skulle, liksom, han skulle inte pilla så mycket på sitt lag. Han går in med stabil elva från början. Noll övergångar gjorda. Och det, där ligger han ju 60 pinnar bakom oss i toppen. Ja, ja. Men ändå, alltså, igår träffade den ändå Tompa Pettersson. Håller nolla mot Gnaget. Ja, alltså, ja. Det är en träff. Azoro får 7 poäng. Sen har vi Brazilian Buttlift. Jocke Hanes. Just det. Han har ju checkat ut. Sen har vi ju kanske det mäktigaste laget i hela jävla fantasy. Det är Kalle Nilssons Mina Gubbar. På 122 pinnar efter 6 omgångar. Tre vi ligger på 355. Tresiffrigt ändå, det är över stort. All förväntan. Lillbagaren måste ju börja leverera här nu, Kalle. Ja, men han har haft lite kämpa. Men det kommer. Lagom till cupfinalen, tror jag. Du har ju binden på... Binden är ju i spel ikväll hos Kalle Nilsson. Sulle. Det... Ja, Sulle. Gör han mål idag, Kalle? Vad händer då? Bara överkropp. Ja, under också. Fan. Rakt igenom hela sändningen för att han gör sitt mål. Kan lägger vi den också. Över under 3 klädesplagg. Det kan vara fin faktiskt. Men man kan ju se att Jocke och Kalle Nilsson, de är avhängda redan nu. Mm. Och den som vill ha lite övergång här, den som vill ha lite extra krydda till kvällen kan ju också, precis som igår,
tyvärr med Sirius sista lilla verksamhet där. Det var vi väldigt nära på att gå in. Men Toto-trippen lever och den lever ikväll igen. Och där har Marcus Tapper tagit fram följande kombination. Båda lagen gör mål. IFK Norrköping, Hammarby. Värnamo rak etta hemma mot BP. Och båda lagen gör mål. IFK Göteborg, Degerfors till 5,82. Åldersgräns är 18 år och har man problem med spel så är det stödlinjen.se som gäller. Mm, jävla jobb som ska göras ikväll, fantasy och ATG och allt vad det är där ute. 5,82. Kalle var ju nära igår. Det är ju att Göteborg gör mål som drar upp oddset på den där tiden. Men nu är nollan spräckt och nu startar Sulle, så då jävla, eller nej, det gör ju inte. Nej. Nu lugnar du dig. Nu lugnar du dig där borta, exakt. Han startar vid sidan om. Nej, Sulle startar uppvärmningen. Klassiska varvet. Okay, får man ändå vara ganska nöjd med Sulle när han är liksom start på uppvärmningen. Det får vara okej faktiskt. Vad sitter du och gormar om? Ja, Mikkelsen, nej, men Mikkelsen har ju skippat innebandybandet där. Det gillar man ju. Att vänta tills matchen, vänta tills matchen börjar. Det vet jag inte, för det var förra matchen också. Men, är det mycket bajare nere i Peking idag? Ja, och de släppte ju extra det är cred till Peking. För de kommer långt med det där bygget tydligen på kortsidan. Så de släppte fler biljetter häromdagen. Så att det är riktigt många där om jag har förstått det rätt. Men en annan får ju välja sina bortamatcher. Vi hyllade den ju igår som Agge och jag hyllade den som en av de bästa bortamatcherna att åka på. Ja, fast när det är lång helg. Sitter du här, Kalle? Lång helg. Ja, men nu är det så lång helg i Malmö. I Malmö. Ja, som småbarnsfarsa och komma iväg 4 dagar och körning med Josip och The Great på lördagen och sen med alla bajare på söndagen. Det var ju... Är det gås ut? Nej, då får man backa några bortamatcher. Då inte Norrköping en onsdag eller en torsdag eller vad fan nej, men, det är. Nej, men jag var tvungen att träna grabbarna i fotboll. Ja, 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 det är det jag menar. Du får ju välja dina strider. Ja, och men då tar precis. Du ju 4 dagar på kontinenten snarare än en kväll i Peking. Ja, men för då kan jag ju skjuta ut. Hade jag Peking, jag måste ju jobba imorgon. Jag har ett vanligt jobb att gå till också. Hur var er kväll i Malmö? Ja, jag låter Kalle ha ordet fritt här. Ja, jag vill bara säga snabbt att jag noterar lite siffror i chatten då. Asså. Det är alltså 11 personer av de 39 108 som startade i omgång 1 som är sämre än mitt lag. Jävlar vad dåliga ni 11 är. Ja, vad har de? De har valt dåliga gubbar. De är sämre mina gubbar än vad du har. Det här är helt sjukt. Ja. Vi ska också, innan du går vidare Kalle, vi ska föra till protokollet bara så att det inte blir något skrik i chatten sen. Varberg-Malmö kommer starta 19:15 på grund av olycka på E6. Så då har man skjutit på den otroliga Malmö-kvarten. Redan nu. Ja, du tänkte... Bilolycka Malmö, du... Nej, jag säger inget mer. Nej, detta var i Lomma kommun, så att det har ingenting med annat att göra. Nej. Det finns ett skämt om att Penja körde spelarbussen. Det finns det, men vi hoppas såklart att det har gått bra på... Vilken väg var det? Vilken var det? E6. Ja, självklart. Vi hoppas att det går bra, men det finns absolut ett Penja-skämt att relatera till att Malmös match blir skjuten på grund av de anledningarna. Det var dit du ville komma. Ja, det var bra, dit. Bra. Till din kväll. Till din kväll, på tal om fyller i Malmö. Hur hade du det? Det var 5+. Det enda var väl att Josip och The Great vek av efter... Det kanske var årets måltid på Balkan Etno. Jag tror jag aldrig sett så mycket mat. Och det var helt fantastiskt. Sen så började de bli lite välstöd. Malmö hybrisen och bara... Ja, bort så långt med Champions League nästa år då. Ja, Malmö Champions League nästa år. Och då kände jag, nu är det dags att vika av. Så då drog jag ner och träffade några andra polare istället på Lilla. Då gick de hem och la sig. Ja, det är väntat. Jag hoppas ju också att det blir bort så långt med dem nästa år. Alltså någon ny sån här 0-8 mot Real eller någonting. Inte lika styva i korken. Nej, men det kommer de struntar i för att de är där. Just det, de deltar. Det är också mer än vad de här era tre gemensamma klubbar någonsin har uppnått. Skitlugnt. Hey, fan, Conference League, mannen. Fan, kaxig där nere. Se slutspel i Cup Syd i Hässleholm. Kulor finns att hämta i alla fall. Just det. Får man lov att säga. Hur ser det ut på Europa-rankingen nu? Klev ni förbi eller vad fan hände med den? Alltså, vart är ni rankade? Ja, jag har faktiskt släppt det där just nu. Man tänker på. Jag är inte ens bäst i stan. Men jag tror att vi kan vara sidade hela vägen till sista omgången. Ja, men alltså på så här klubbrankingen, hur långt klättrade ni på den?
Fan. Jag tar på mig och kollar upp det. Gör det. Dyker vi in i det inom kort. Gör det. Kalle, händer det något kul i chatten eller? En del, va? Är folk på bra humör? Ja, men det är de. Det är de verkligen. Det är mycket, det blev en del penniga skämt såklart. Ja, det kommer lite. Är det också någon som bara Kalle bara Europa frågetecken. Vad fan är det? Jag drar. Det finns också skämt att dra där också. Det säger ju en del att, för den enda gången ni var nära nu var väl också pandemi. Var det nej, inte? Vi fick eller ja, det var begränsat. Men jag var där. Det var precis när det var man började släppa på tyglarna. Ja, det var det. Och det var så nära. Om vi kollar den alltså UEFA:s då klubbranking. Djurgården är topp 100. Djurgården i Europa. 100. Är Malmö topp 100? Det är de. De är till och med på plats 65 i Europa. 65, ja. Där före ser man. Fio, Leicester, Wolfsburg. Ja. Var det någon som pratade där ute eller var det bara jag som hörde något? Nej, jag hörde också. Ja, det är kontinenten. Kalle, vad är det som händer där ute? Gå och kika om det är någon som har brutit sig in där. Är det TV:n på där ute? Men ändå topp 100 i Europa, det är jävla mäktigt att ligga där. Vet du vad man gör åt det? Man lyfter på sig lilla smula. Det tackar vi för, det är uppskattat. Ni får bollen, men ni lär väl inte kanske behöva upprepa bedriften, men i alla fall ett nytt gruppspel. Ja, det hade ju varit otroligt fint, men så som det ser ut nu så är man glad att man kommer förbi första och kanske andra kvalomgången i Conference League-kvalet. Som det ser ut nu, ja. Som det ser ut nu är man glad om man får med i gruppspelet i cupen nästa år. Absolut. Ja, men så här, det är där någonstans man är. Tower Media skriver, lägg upp grafik på vilken tid ni har på matcherna i era sändningar så man kan synka. Det är precis vad vi ska försöka göra idag. Och vi kommer väl gå efter det som ändå är huvudmatchen, Peking-Bayern. Det är väl den klockan vi kommer... Ja, för Malmö börjar ju en kvart senare. Mm. Så att det blir ju fullständigt logiskt att vi kör Peking som huvudmatch. Blåvitt, jag noterar, Blåvitt kör samma banderoll som i senaste matchen. Den, är det sant? Den har inte rullats bort. Så att den hänger kvar. Ja, men det måste vi väl ändå... Ja, det är succérecept. I de här tiderna måste vi väl... liksom, det är hållbarhet och miljötänk. Det är väl bara lyfta på hatten för det. Ja. Återanvända ett gammalt tifo. Ja, det får man väl ändå göra. I övrigt verkar inte bjudas på någon speciell koreografi från Gamla Ullevi, va? Utan det är ett sedvanligt halsdukshav i dessa tider. Däremot kommer det brinna något utav helvete här, tydligen. Jaså? Ja, har ju fått rapporter om. Alltså, det ska eldas pyro eller det kommer vara korre? En liten försenad majbrasa, om vi kallar det så. Från båda sidorna eller från ett av hållen? Ja, kanske från det laget som spelar grönt och vitt. Okej. Okay. Mm. Right. Har jag fått information om? Okay. Du sitter på all info, Josip. Jo, men våra svenska ultras nu för tiden är ju proaktiva, så de hör ju av sig till sin liksom, juridiska representant redan innan. Du, ikväll kommer jag eventuellt åka dit för pyro, bara så du vet. Ha luren påslagen. 172 personer tar av sig. Så står de med två var. Fullbokad i appen. 344 bengaler idag. De hör av sig innan också och frågar om tips. Så att jag ska säga, maskering är bra. Alltså hela, han drar ju hela den biten. Inget krut på händerna och sådär, plasthandskar. Silikonhandskar. Ja, men med silikon också, här, Gnaget Tumba hälsar med stora bokstäver. Dra åt helvete, Josip skriver. Ja, kan hälsa också att Gnaget Tumba kan sutta den sure. Ja, jajamän. Så är det. Den lille sur. Den sur. Han tänker på någon annan sur. Du tänker på shotten. Ja, jag tänker på shotten. Han tänker på något annat sur. Han tänker på den lilla sure. Ja, lite mer bestämd form. IFK Norrköping med en koreografi som ändå vid första anblick anses vara lite sömnig, va? Mm. IFK i mosaik, Norrköping på en stor banderoll. Less is more. Eller som Yngve Malmsten sa, more is more. Här hade vi gärna sett en liten tvåstegsraket från Peking. De kanske vänder på dem så blir IFK i vitt och resten i blått. Hade varit något. En avancerad. Klassiskt tvåstegstifo. Får vi se vad de bjussar på. Men jag läste att Kurva Nordahl var helt slut. Mm. Det kan de behöva efter en ganska svajig publikstart. Är väl ändå det laget som man hittills är mest besviken på publikmässigt? Ja, det får man väl ändå säga. Tapper satt väl och hyllade förra året. Och det ska de. Alltså, de skulle hyllas med tanke på hur det såg ut på planen och att de ändå lyckades få till de ljudtopparna och den volymen som de fick när de väl kom
eller de trogna som var där. Men jag trodde att det skulle bli ett betydligt högre uppsving den här säsongen än vad det har blivit. Ja, det är så märkligt, för de inleder ju bra. Mm. Men publiken kommer ändå inte. Ja, men de är ju livrädda. Det är ett schizofren lag liksom. När det går dåligt är de där, när det går bra så skiter de i. Ja, men de är ju också livrädda för Marcus Tappers utfall på läktaren. Så att han skrämmer ju bort 10 barnfamiljer i snitt. Fullt förståeligt. Här hemma. Det var väl också förra säsongens Peking-Bajen som den klassiska Luftwank-videon där såg sitt ljus, va? Ja. Bajen med lite pyro. Jaha, jag trodde att det skulle vara förverkerier så också. Så ja, liksom. Någon form av Djurgårdsfontäner kanske. Ja, men den är svår ändå att ta. Kolla där. Det måste ju vara mörkare ute. Ah, det är alldeles så ljust ute för det där. Ja, faktiskt. Ja, det där gör man i oktober. Guldmatch. Ja, det funkar inte idag. Där har de inte tänkt till. Nej, men den där borde de ha sparat till paus ju. Ja, Josip, där måste du komma med feedback. Eller hur? Nej, det är fan till. Jag tror att det är för ljust också. Alltså. Kan det vara så? Ja. Jag kollar. Tanken är god. Tanken är god. Uppenbarligen så måste våra svenska ultras vara ännu mer proaktiva och inte bara höra av sig till sin juridiska representant utan också logga in i väderappen och se när solen går ner. När går solen? De får köra 2048, så att det är efter matchen. På vägen hem. Genom bussen. Bajenbussen. Ja, men kul att det händer lite grann på sektionerna i alla fall. Vi får Nyköpings se vad som bro brinner. Stanna där och köra de fet jävla. Det är ändå mycket rök, det får man ge dem. Tjena, jag tar 3 rökbomber och en kaffelatte till go, tack. Har det varit någonting? Är de kör ändå, det får man ändå ge dem. Ja, just nu. Det, jag har ju för fan Malmö bakom mig här. Jag får lite nackspärr också. Men den kommer inte hända någonting i. Nej, det kommer vara 0-0 jättelänge. Sen kommer Oliver Stanisic och så står det 1-0, eller 1-0 i 89:e minuten. För min drömelva så får gärna Kissen hänga en och sen håller vi nollan på det. Stänger matchen där. Ja. Ja, alltså, guldet är väl redan kört för oss alla. Ja, så det vill bara låta dem ta det där. Jag har ju Bosse såklart. Ja. Jag har ju också Kristelin. Men jag har ju Vecka. Jag hoppas att det står 0-0 länge, han får kvarten. Kommer in och gör en ass. Perfekt. Tar vi med oss. Vad har jag mer i spel? Startar Grozdanić? Vet ej. Ingen som har varit in och kikat på Värnets elva eller? Jag måste gå in och kolla ifall han startar. Liten outsider-gubbe jag... Fan, total chock. Bland... Ja, Grozdanić startar vänsterback i Värnet hemma mot BP. Där ska vi ha nollan. Total chock bland alla församlade på Påskbergsvallen att det är 12 grader sol och enbart tre sekundmeter. Det är avspark. Så att det är klart att Malmö även ska få bästa förutsättningarna i Varberg. Synkat enda med... gången det inte blåser är när Malmö är där. Synkat med SMHI, givetvis. Usch. Freddy, vart riktar du blickarna främst då? Ja, men det får väl bli, det blir Norrköping-Bajen. Visst blir det? Man vill ju se Norrköping ta där är 3 poänger där. Blåvitt-degen igång också. Blåvitt är igång, ja. Blåvitt-degen är igång där Kalén, vem var det han skulle sikta in sig på? Gustav Granat, ja. Vill man ta en tidig degenkasse här? Ja, riktigt stressad. Ja. Som ful som fan ska den vara. Något så överlångt inlägg som Benedikt. Ingen rör bollen utan den bara seglar in i bortre och Benedikt som bara står där och väntar på touchen. Den iskalla medan han väntar. Så här, det är lugnt. Och så... Ja. Han menar det är lugnt men så ser man på ögonen att han är svinstressad. Och så bara seglar den in. Det hade faktiskt varit riktigt fint. Fråga Kalle, Freddy och Svanen hur de känner att BP är bästa Stockholmslaget just nu sett till förutsättningarna. Ja, jag kan känna ungefär så här. Jaha. Där någonstans jag känner att... Okay. Man vet ju att det är ju ett lag som kommer kanske gå åt annat håll ju längre säsongen lider. Och det är ju BP som kommer börja ännu snabbare kika sig neråt. Märker att det är ett litet chattbråk också. Vem som är Kissen? Om det är Isak Kisitalin eller om det är Peter Kisvaludi. Uh-huh. Vem är Kissen? Ja, det är en geografisk linje här. Direkt. Ja, det finns ju bara en Kisse. Det är ju DIF-Kissen. Tidigare gnaget Kissen. Ja, exakt. Tidigare gnaget Kissen. Också, nu DIF-Kisse. Och var han inte delaktig i Café Opera? Alltså laget. Hanterat. Eller hur? Som sen blev Väsby, va? Ja, exakt. Exakt. Café Opera. Som rimlande i samtliga Stockholmsklubbar som ändå har varit högre än Division 1. Förutom Vasalund då kanske. Han var till Bayern eller? Nej, det kanske inte var. Nej, jag glömde. Nej, glömde. Rätt att glömma bort dem. Glömde. Men vad då är Kisse Thulin? Alltså, man har ju aldrig hört. Jag skulle aldrig i mitt liv säga Kissen om Isak Kisse Thulin. Eller hur? IKT. Men man har ju aldrig hört det. Nej, jag har aldrig hört det. Fick vi höra idag. Jaha. Så den tar ändå DIF-Kissen. Ja, det får han. Josip, du kanske till och med ger bort den till DIF-Kissen. Med nöje. Jävlar, han släpper retur på den. Jävlar, det är svajigt. Han har rutit i hörna också.
Eller får han frisparken där? Han får frisparken. Oh, det är svajig start alltså. Ja. Men Pontus Dahlberg på bänken idag, är han liksom... Då står han ju i helgen. Ja, 100%. Varför får han frispark för? Hade man svart offside i så fall. Ja, men det är inte starkt av vår vän Adam där du. Nej, nej. Svajig start får vi nog säga. Tvätt hänger redan nu. Fy fan. Ja, det är väl hans liksom... Det är ju hans, kan det vara hans sista allsvenska match i karriären? Han står idag. Kan det vara så mörkt alltså? Vi har väl en dubbelt lika som bär med Oskar Linnér. Alltså ja. De är ju lika i målvaktstyp. Ja, menar, ja, men de är också lika till utseende. Mm, någonting finns där. Vad fan pysslar Kalle med? Ja, det ska serveras kalldryck. Det kommer måste, måste han ha sönder 8 glas innan? Ja, men det tar lite tid. Ja, okay. Taffligt. Han är nervös. Jättenervös. Bajare dricker ur golvbrunnar. Glas. Vinglas dessutom. Ja, nu gör vi en klassisk totosvenskan övning. Snacka skit åt dem som inte är på plats. Ja, ja, det räcker med att de är 2 meter bort. Här kommer det. Där är vi vassa. Och då får man höra att man dricker ur golvbrunnar. Bajen är igång i alla fall. När ja, har du med många? Dagens flöjt. Ja, fan vad fint. Jag... Vem dömer? Dagens flöjt i Bajen är alltså Kristoffer Bajen Karlsson. Oh. Mm. Nu kan det bli stor show på parken på Platinum Cars Arena. Oj. Fan, nu ska jag köra den här klassiska jag vänder på stolen. Ah, den är jätteskön. Första gången jag testar den här. Är det så? Ja. Fan, du kommer upptäcka en ny värld. Otroligt. Ja. Hörna blåvitt. Hörna blåvitt. Vad tror vi händer i Bajen om de skulle torska idag? De har ändå haft ganska tufft spelschema får man ändå säga. Då är det väl läge för en sparven va? Ja, det är väl det. Nu har vi mött Brögäng som Häcken, Gnaget, Malmö. Alltså hela det. Nu så börjar det lätta matchen här framåt. Lätt att prestera mot Gävle och Trelleborg. Lätt att prestera mot Varberg. Åh, helvete vad fint Kalle Råstedt. Bulligt. Där ja, matchklocka är på gång va? Härligt. Där. Oj, nu har vi klocka i bild också. Mäktigt. Då är det alltså Peking-Bajen som vi jobbar klocka på så att chatten är med på det. För vi har ju alltså 3 olika avsparkstider. Det har ju gått 5 minuter alldeles strax av Götet Degen. Det har gått 1:30 av Peking-Bajen. Och så har vi fortfarande uppvärmning. Varberg. Men det är också så här, det blir väl höjdpunkt för chatten om Varberg skulle leda. Att det blir liksom den här från gårdagen, 15 minuter rent guld. Att sitta och se mig våndas i en kvart. Över att nej, det vore faktiskt fint. Kan vi bara få 1-0 Varberg? Ja, då blir det jobbigt. Ja. Då blir men jobbigt. Du kommer ju också må bra utifrån förutsättningarna. Blåvitt med kassen! Nu mår han bra, Jocke Hanes. Allé, blåvitt, allé. Någonstans blir man ju glad. Han ringer. Det är klart att han ringer. Jocke har det. Sådär. Fan, nu har ni gjort 2 mål. Fan, det var inte dåligt. Han lär på direkt. Alltså. Går de om Gnaget i tabellen då efter dagen? Måste vi prata om det nu? Va? Det är väl helt onödigt att prata om. Gustav Svensson helt omarkerad på hörna av Elias Hagen. Ja. Ner i marken och in i mål. Mm. Ja, och ja, det målet gör ju att Göteborg kommer ju inte kunna gå om. 4 poäng då, så nu lugnar vi oss lite. De kliver upp på lika många poäng som Varberg. Men de är fortfarande under strecket. Kalle Råstedt har signat ut. Han droppar bomber. Och sen så går han bara. Lyssnar inte ens. Kollar inte ens på den här bomben. Jag var tvungen att kolla vad Hammar. Men det ser faktiskt ut som han landar på högerflanken. Och att det är Tekke och Sadiku och sen Bizarra framför dem. Men fan, det är... Ja, får se hur det här går. Det var intressant liten alltså det var intressant att se de 2 olika takesen från Bajens Simon Strand och Nahir Besara inför matchen när det var så här hur ska ni stoppa Arnor Sigurdsson? Och Nahir väljer att köra den här snacka upp motståndaren. Ja. Alltså han är nog bäst i serien. Jag tycker han är fantastisk. Ja. Och Simon Strand kör raka motsatsen. Dålig koll på den gubben. Mamma men Simon. Du ska möta honom nu. Ni har gjort en videoanalys av motståndet. Du kommer ställas en mot en ett par gånger mot den här gubben.
Du behöver liksom inte ljuga och säga att du har dålig koll på spelaren. Ja, det är liksom ditt jobb att ha full jävla koll på det. Det går raka vägen in i Agges favoritkategori, det vill säga leka läcker och andra plattformen. Rätt in i den lådan. Ner med Simon Strand citat om Arnor. Och så stämplar vi det där. Ja. Hur ser första fyra ut då, Kalle? Är du... Jag höll ju bärs till alla här, så att jag har ju missat första tre nu. Du har missat någonting i alla fall. Nej, Kalle, men jag vill ju inte ha de här gröna tröjorna. Så det, jag vill ju ha tigerrandigt. Du här, tänker att liksom segrar sitter i tröjor? Ja, just nu så tänker jag allt för att ta oss framåt mot segrar på bortaplan. Den tröjan du har på dig idag själv, är det liksom en vinnartröja? När du har på den, är det oftast tre pinnar då? Eller har du liksom sådana tröjor också? Ja, för fan. Nej, båda hemmamatcherna. Båda hemmamatcherna i år, så här på med den här. Då är det fan vunnit. Nu är det stark verksamhet på flanken. Så men, du har någon typ av turtröja på dig då? Ja, men vi får jobba in den. Jobbar om vi vinner idag, jobbar du vidskeplighet generellt? Nej. Vänster strumpa först och sådär. Nej. Freddy? Nej, 0%. Va? Du är ändå... Mm. Jag går med Gud. Mm. Jo, men du är ändå liksom från de regionerna där man jobbar sånt. Aha, du menar att man ska spotta över gatan när man ja, ser katter? Ja, du vet. Ja, man går med Gud bara, det är lugnt. Det är ingen som helst fara. Extremt vidskeplig. Är det så? Ja, men kör du korstecknet också? Ja, det är Napoli-arvet. Mm. Ja, men fan, jag har varit det innan. Alltså, sen har det ju eskalerat. Du såg det liksom ut inför en innebandymatch. Nej, ja, men det var allt. Var det liksom A med Hagersko fyra gånger, sen på med den. Och duscha sen. Först, vissa rutiner på uppe. Jag måste alltid göra si och så, du vet. Raka höger. Men så där är jag i liksom. Livet också. Alltså, jag kan inte ha nycklar på bord, big no-no. Då får jag stress, alltså. Men bara, lägg dem på den där i alla fall. Så, så kan du lägga den, så. Det är lugnt. Annars blir jag skitstressad. De har legat här i en kvart. Ja, men jag har inte sett dem, hade jag flyttat. Du hade panik direkt. Ja. Var det en strumpgrej också? Så nej, hemma. Nej, inte så mycket sånt. Inga sådana kalsonger med dagar och... Nej, det hade för sig riktigt så. Nära Peking. ES i chatten, han bara, finns det några brudar i chatten? Finns det att leta på? Du är på fel plats, ES. Nu ska vi inte diskriminera. Jag tror ändå att det är 17% brudar. Tjejer, inte brudar. Tjejer. Nej. Alltså jag kan säga så här, jag var och kikade lite grann på liksom Toto-svenskans målgrupp tidigare idag. Var på ett intressant möte och så där, kikade lite grann. Var det några som hade analyserat liksom, vilka pratar vi med? Absolut chockade när de presenterade att det är 99% män som tittar. Mellan 21 och 35. Nej, 18 och 45. 18 och 45. Det var ett brett spann. Det är väldigt brett spann. Man kan nog smalna det till en lite mer liksom, precis skara. Ingen geografisk spridning, utan det är hela landets program. Hela landets program. Det gillar vi. Det kan jag bekräfta. Även om det upp på norr glesnar det ju av lite grann. Vi har inte så mycket nordliga representanter. Det är hockeyn där uppe som är gud. Ja, exakt. De ska ju kika in på liksom hockeytotto. Men det är ju det mest norra laget vi har i Allsvenskan i år. Det är ju Sirius. Ho. August, ho. Gör det. Ho. Gör det. Han behöver ju det här om inte annat. Nej, men det är med sig hörnan. Och nu är Malmö på väg in också. Ja, två år efter alla andra. Vad händer nu då? Jag är uppe höga. Jag kommer till Malmö. Nu har Benediktsson varit ute och snurrat här igen. På med hjälmen och håller på och härjar. Hej upp med armarna nu då, kom igen nu då allihopa, kom igen nu då. Hota Götet, hota alla. Världens bästa ramsa, mycket bra, mycket bra. Alltså, har vi, är det en av de sämre man har hört? Ja, jag tog inte ens in den. Nej, alltså, där har vi vår gubbe i bild också, Oliver sämre. Stanisic. Jag skickade ju såklart ett hot om livet innan avspark. Ja, såklart att du och sa det. Att blir det mål idag, då ryker du. Jag fick inget svar. Alltså från Tutto eller från livet liksom. Nej, bara jag, alltså bara hota honom. Ja, han bara ryker. Han får tolka det själv. Det bara, liksom. Ja. Tolka jag svarar ju såklart. Det vore starkt ifall det hotet egentligen, om man gör mål och Josips ryker är lika med att han bara typ raderar numret ur telefonboken. Jag tror att det är på den nivån. Ja, det tror jag också. Josip sitter och leker cool. Nej, leker läcker. Som så ofta. Leker läcker är det, får jag höra ofta att jag... Ja, men det stämmer ju, det stämmer ju när du körde det här jävla Udeborne eller vad fan ni säger. Udeborne. Ja, Udeborne som ni heter. Jag är den enda som har befog att prata så liksom, i och med att jag har danskt blod i kroppen. Ska vi prata skånsk separatism i kroppen? Ja, kvartsdansk. Varför har du varit i Köpenhamn för? Nej, jag har varit där jättemånga.
följa med om du vill. Vi är släkter från Köpenhamn eller liksom, ah, mamma skriva eller? Nej, mamma apropå språk så skriver de i chatten att det var alldeles nyss en intervju med Busse på portugisiska utan textning. Det, ah, det är starkt. Starka minuter. Då har de gått långt efter Tappers den här. Vi ska sluta texta. Folk ska förstå. Ja. Men när det är portugisiska det rör det. Men vi har blivit bra på danska i programmet. Jag måste hämta... Fan, var förra veckan vi hade nästan 50% danska en hel sändning. Mm. Det var ju otroligt starkt och vi förstod också allt. Jag pratade lite danska när jag gick härifrån. Det var AC och Jensen. Ja, ja, otroligt. Att liksom chatten hängde med i det. Ja, AC hade man vissa bekymmer med, ska jag säga. Men han var också, ja, men viss, det var vissa ord där man var så här... Toppen, man förstår sammanhanget. Ja, klassiska, man förstår sammanhanget. Men det var något ord i en mening lite här och där. Benediktsson, det är inte över det. Fan, den ska du ändå ha, Benediktsson. Ja, ja, det visar en tendens att kanske vara fortsatt allsens målvakt efter det här. Nej, han fixar en hörna. Hans eller? Hans, nej. Ah, okay. Jag noterar också i Malmö att Henke Rydström nu när han är på Away Days så har han bytt ut sin polotröja från Prada till MFFs egen. Så det är sån här trekvarts, eller så kvartströja. Rydström. Så han är med emblemet på botten. Kör han Prada-polo? Det är Prada-polo i, min gubbe ändå. I omklädningsrummet. Det gillar man. Ja, det, jag vet inte om det går så jävla bra ihop med Rydström och hela hans liksom... Ja, men det är också så här, det är undercover också. Och du vet, det syns inte att det är Prada. Ja, det är bara att de ser den här lilla triangeln. De som vet, exakt, de vet. Exakt, aha, exakt. Okay, jag fattar. Lite på sör, va, Kalle? Rätt så. Men det är ju sign-on-pengarna. Drog att ABCD i Malmö och köpte lite Prada-grejer. Gillade brännan igår som bara körde vit hoodie. Jocke utan keps. Det funkar keps. Också. Jocke utan keps, svagt. Svagt faktiskt. Ja. Ja, det får... Dök ju upp. Den åker ju på. Kepsfrillan är ju där. Måste. Vad säger du, Kalle? Jag dök ju upp tre tjejer i chatten faktiskt här nu. Bra, skrev, hej, vi är, hej, hej. Och då är det en kille då som vill ha det här som en man cave. Kan ni snälla sticka härifrån? Nej. Det som sa det ska blockas. Blocka honom. 45 minuter. De vill också att Josip ska ranka alltså i topplista Balkanländer. Det tror jag är en dum idé, va? Men det är väl typ det är fem Balkanländer du ska... Ja, det är ändå en 7-8 stycken. Alltså med tanke på vart Skånefolket drar gränsen för Skåneland så är ju Balkangränsen... De räcker in Slovakien liksom, i Balkan. Nej, men de börjar ju jobba Danmark nästan. Ja, men kom igen nu! Josip, är Grekland en del av Balkan? Det får man ändå säga. Italien, vissa delar av Italien, vissa regioner får vi ändå säga. Geografi med Josip, Balkan, liksom. Det kanske blir ett litet stående inslag här. Jag var stark på flaggor och kartor på mellanstadiet. Där är vi två. Där kanske vi borde ha en liten duell någon dag. Kalle Råstedt också mycket stark. För fan. Typiskt också killar så att de är starka på flaggor. Det blir inte mycket jobbigt. Alla du tjejer säger att de är bra på flaggor. Och sen så får man utmana en kille som sämst ändå. Ja, det är så grabbig take. Seychellerna kommer fram, ingen fattar vad det är. Nej. Ja, lilla regnbågsflaggan är av Seychellerna, eller hur? Ser lite sådär. Många säger säkert Rwanda på den. Eller du kallar ju fortfarande Zimbabwe för Rhodesia. Går väldigt i takt med defense. Zaire. Nej, Zaire. Vad fan säger man? Gamla Kongo. Zaire. Rhodesia. Ja, vad nere på. Rwanda, va? Nej, vad är det han säger? Också så riktigt icke-kosher Freddy citat som skulle kunna hagla i lite stängda rum. Jag är nere på, som Ekstedt sa, Mount, vad heter det? Mount Kennedy, Mount Victoria. Kom Sanor. Nere, berget. Hej. Så Varberg med matchen. Nej. Första antal. Superost. Ost. Vadå superost? Ja, men den är superost. Med Råstedt, inte ens du kan ju skydda. Han bara, jag visste inte vem det var. Jag visste inte att det var han. Hur många gula har han i år, Simon Strand? Är det 8? Nej, det här är bara andra. Fan, nu måste jag switcha också. Jag är med den här. Man ska switcha röding till... Ja, men det var ju på eller en, den här arenan. Nej, det var, en hundring till TIFO-gruppen varje gång Strand har ett gult. Ja, det är bara, det är bara en hundring nu. Vilken jackpot ifrån TIFO-gruppen. Alltså, vilket enklaste move alltså. Vilken jävla dunder kampanj. Var det inte på parken som man fick det där pandemiröda när han knuffade en kameraman? Just det, det stämmer. Eller hur? Det stämmer. Tom arena, men han tappade den då. Han tappade den på den enda som var där. Spark, så. Eller nej, knuff. Ja, en liten knuff. Sen var det, också, det var ju också en filmning utav kameramannen. Alltså, riktigt överdrev ju. Det var inte så hård en knuff. Ja, det står alltså, Air på. Kalle har en spaning. Vilka vassa dojer. Alltså Arnor där, ja.
Artistskor. Ja, men alltså när det står Air på insidan, då, ja, det hatar man inte. Ja, du är riktig Nike, där är vi starka, jag och du. Nike Oj, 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 oj. Hur fan kan han missa det? Vad är som förs igår? Peking, för helvete. Va, hade han haft en innebandyklubba så hade han satt. Nu kommer nästa våg. Kom så. Sigurdsson, hur många matcher har vi kvar med honom i Allsvenskan? Det är 5-6 matcher. Sen drar han till Serie A, lär det väl bli, eller? Jag Napoli. Tror att han kan vara bränd där, alltså. Alltså, i och med att han gjorde en säsong i Venezia och gjorde noll, niente och nada där. Och de åkte ur. Ja, jag tror att italienska klubbar, de tänker på sånt. Att så, du gjorde det. Hade han gjort okej där, då hade han ju kunnat få något bra där. Jag tror han går till typ Frankrike. Mm. Ja, men det surras väl, bubblar väl lite kring Italien. Tapper nämnde någonting igår om att det var någonting men på gång. Men det är väl det där gamla Napoli-surret som var med honom. Men det Milan var ju efter att han sänkte Real Madrid eller gjorde mål på Real Madrid eller vad han gjorde. Men då var han också 19 bast. Alltså det har hänt en del sen dess. Ja, kom Malmö. Upp! Upp! Såja! Hugo Larsson! Är det hans första? Är det inte hans första allsvenska mål, va? Det kan det fan ta mig vara. Han alltså. Var det, va? Ja, och där gick prislappen upp till 200. Det är ju för jävla gott. Den allsvenska supporterlogiken funkar ju sådär. Nej, hur fan missar han det här? Nej, otroligt, otroligt skönt. Det är kul för dig, Josip Ladan. Höll 3 minuter mot Varberg. Gåshud. Och The Great och gubbarna med pyret på plats. Ja, det... vad pratar vi? Hörnvariant. Alltså, har vi någon ass på någon gubbe? Nej. Sören som missar bollen. Mäktigt. Jag såg, det var riktigt nära att Thelin hade plockat eventuell retur där. Hopp. Derek är framme också. Så, det är alltså andra allsvenska mål. Andra allsvenska mål. Är inte offside där, Cornelius? Nej. Stör målvakten, du vet. Skymmer målvakten från offside stående position. Men de här små är små. I Stockholmslagen kommer ju undan med de här domardiskussionerna. Det är bara vi sitter och äggar här i Stockholm. Ja, det är klassiskt. Jag säger som Håkan Juholt. Det finns ett klägg. Degen i fjol. Degen i fjol. Där kom Bayern undan. Det var brottagrepp från Kurtulus på Totte. Den, var det inte jättebra start på Bayern? Nej. Så ni Glenn och han stod och hoppade vid sidlinjen. Alltså. I helvete, man. Stor på sör. Vad lever du? Vad lever du, Kristoffer? Vad lever du? Det är lite för mycket danskar i Allsvenskan just nu. Ofta vi refererar till danskar. Jag vet. Men det är också så här. 2-3 färre hade varit bra för vår liga, tror jag. Ska vi börja sätta? Ska vi börja jobba tak? Kvotering på danskar. vi har ett utlandstak, men vi har också ett danskt tak. Vi jobbar två danska också. Tränare. En för mycket. Ja. Och sen danska spelare måste vara uppemot 50 stycken i Allsvenskan. Ja, det får räcka nu. Sen var det jobbigt i och med att man är kvartsdansk. När August började jobba liksom, han började jobba motion. Dansk fritt AIK. Då kände jag, ryker jag? Eller? Ja, det kanske är därför han driver den. Ja, medlemskapen. Liksom. Kommer på årsmötet. Ta med egen stamtavla. SU tar av. Det sa den. Ja, det smäller ju på båda ju. Och Göteborg och Änglarna med 2-0 också. Änglarna är bäst. Änglarna. Titta nu, jag ringer Jocke igen här. När som helst nu så plingar det här nu. 2-0 efter 5. Vem hängde här då? Där var det Sebastian Olsson igen. Och där var det Sören Rex. Sören Rex. Sören, vad har vi för vi har en timeout på Degerfors. Borde komma i Varberg också. Är det Bosse? Ja, det kan vara Bosse, men sist ja. Är det ja, men. Taha ut på kant, väggspel. Hittar, stanna till. Visst är det? Snabbt instick. Ja, viktigt för fantasy. Bussanello och 2-0 Malmö. Alla sitter på Bosse. Ja, det är klart. Det är klart. Det var en där på jobbet. Det är tack ska ni ha för ikväll. Nu är det bara, kan någon ringa domaren i Varberg och bara blåsa av den här matchen? För den är ju över innan den ens började. Så jävla tråkigt. Usch. Ja. Noll spänning. Allt fokus på. Ska vi bara stå över så vi har Peking på alla skärmar. Här är raka motsatser från igår. Blåvitt har ju ett tapp i sig. Har de det idag då? Ja, det har de ju. Det har de ju. Och riktigt mäktigt att Vinicius gör alltså 2-0 för Malmö enligt Discoverys grafik. Vinicius. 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 Ja. Vinicius junior.
Det är han i Real Madrid, va? Ingen aning. Det kan vara Busses mellannamn. Mm. Om det är det, total gåshud. Mm. Ska det smälla igen eller? Nej, för kom ingen på den ytan. Fan, Kalle, du har tyst. Det var ju Sören som gjorde målet. Ja, men alltså, ja, när Mikkelsen försöker chippa in den från 30 meter, det är... Ja. Han vill ju visa sig vara värd miljonerna. Det här kanske han kommer växa. Det här kanske än så länge en lookalike som flyger över era huvuden. Och då menar jag inte en lookalike att de är lika varandra till utseendet, utan än så länge i förväntningar, spelstil och utfall så är det ju Charles de Ketelaere i Milan och Mikkelsen i Bayern. Det är så mycket trubbigt. Hype. Mycket hype, mycket snack. Lite det är så leverans. Trubbigt, det halkas och det håller på Kalle, det och det stiller. Kan det du inte argumentera emot? Jag ska bara snabbt hälsa från The Great också att han är utloggad från match och numera full inloggad i chatten. Då vet man att Malmö också mår bra. Den, 7 minuter in i en match. Victor Lind. Ja, men vart landar den bort där? Med den där. Så ser ni. De där sitter ju oftast, de där skotten. 2-1 Varberg nu när som helst. Nu kommer det när som helst. Sluta lek ödmjuk. Ja, säg inte åt mig att titta på den där matchen. Vadå till? Den är helt slut. Åker The Great hem efter 7 minuter? Nej, han sitter bara med luren uppe på läktaren. Han tog ju med sig MacBooken. Så han sitter ju med den nu. Dubbelskärm. Han gick från ståplats till sitt plats. Han har med sig hela minirouten idag. Är man moderator i chatten så är man. Han har sitt ansvar på stort allvar. Alltså det. Snabbt på sms nu också. Bror, vad är wifi-lösen till pressinlogg? Snåla jävla. Ja, nej. Så alla swish som kommer in i första halvlek går till The Great då, så han kan köpa sig några kalla i halvtid. Ja, eller så att han kan fylla på sitt kombi-kompis så han har inte. Det är också sant. Alltså, det är också sant. Det är den. Vad är det? 200 megabyte på det. 100 spänn, en gig. Logga in på datorn. Problemet, så det är liksom internetet slut. Problemet kan ju vara att han är på Postbergsvallen så att han har ju bara det här E istället för 3. Alltså, det kan ju också vara strumma edge. Ja. Nu så ja. Vem åker på den här då? Är det Totte? Arnor Tröjst. Nej, Totte. Totte. Nej, trist. Innebandyligan. Pambansligan. Han är ändå swaggy, Totte. Alltså, det är inte rimligt att ha den där solbrännan nu. Nej. Bo i Norrköping. Nej. Mm. Topp 3 snyggaste i allsvenskan. Eller Totte Nyman. Vad har vi, vilka har vi mer? Fidel är ju snygg. Sigurdsson. Nej, alltså, lite kort kanske. Ja, Arnor är min gubbe. Ja, bling, bling. Ja, jag gillar ju honom. Mm. Riktigt sexy faktiskt. Det är lite Love Island du vanar med. Ja, han skulle platsa där alltså. Det här är Love Island isländska versionen. Är det här är ett sätt för att få in fler kvinnor i chatten? Börja prata om snyggaste. Topp 3 snyggaste. Ja, men vem har vi någon i AIK som är alltså, topp 10? Vet du vad problemet är med djurgårdarna? Att alla är 3+. Alla har samma frilla, pratar likadant, ser likadana ut. Och så kommer Edvardsen och försöker vara Paradise Hotel. Men han landar tyvärr bara i Ex on the Beach. Vi har ju också några som kanske inte är liksom läckra. I Gnaget? I Djurgården. Oh. Danielsson. Ja, men Harris är svag. Mange, han är en tuff aura liksom. Ja, och Danielsson kommer ju undan för att han är han liksom är kuler. Ja, och han är ju liksom bonde. Han är 5+ på kontot. Han ska ju inte vara swaggy. Nej, då faller ju din test lite där. Men kanske alla stockholmare alla stockholmare i Djurgården är ju... Ja, men exakt. Alltså ligan i sig. De som ska Bergvall, Theo, Ode Falk. Findel. Vad är det som... Nanasi. Kan de bara trycka på den här var 5:e minut? Vi målar hela jävla tiden. Vad är det frågan om? Men vart är 2-siffrigt senaste gången i Allsvenskan? Grattis till guldet då, Josip. Och ja, det är bara gratulera. Det är inget klart. Nej, jag tar ingen hand. Det är inte klart. Det är en lång säsong. Sluta. Nej, jag tar ingen hand. 6 matcher, 6 vinster. Det är inte Bayern. Det är 3-0 efter 10 minuter. Ja. Nej. Ja, det klär det inte. Jaha, taha. Taha med lilla trollboken framme då. Hej då, hej på dig. Och där är Sebbe. Upp. Oj. Är det AC-effekten? AC på bänken. Ja. 3-0 efter 10 minuter. Det är ju tyvärr våran gubbe Stanisic. Nej, Oliver, fy fan, han blir bort. Alltså. Tyvärr Stanisic som är lite finlandsfärgad, va? Åh, hej! Ser ut som det är containerfartyget i Suezkanalen. Det var den här ost- och baconkorvarna. Fan, ringa upp han och ta ett snack om dieten. Alltså, det där håller inte. Fan, alltså. Usch. Jaha, 3-0. Ja.
Det värsta som finns är att leda med 3-0. Efter 10. Ja. Det är så långa 90 kvar att vänta till slutsignalen. Det är det som är jobbigt. Det är nu. Alla gnagarna i chatten här nu är väldigt tydliga också. Bara, Josip, kolla, vi klipper dig. Alltså Varberg måste ju någonstans gå upp på en 10-backslinje nu. Bara liksom hålla. Bara stoppa hålla blödningen. Ja. Stoppa blödningen bara, Jocke, för det här kan bli. Jag vill höra. Nu kastar de in bollar och grejer. Hey, Jocke, det löser Malmö. 4 byten i halvtid. Jocke går upp och spelar 3-4-3. Ja, det kan han absolut göra. Lilla frågan då. Vad står det i Värnet BP? Nej, det är 0-0. Det är 0-0. Ska vi dra på den istället för Malmö eller? Ja, faktiskt. Alltså. Och nu kommer Bayern. Åh, kolla Jesper Sysöj. Jävlar vilken gigant. Nu går det undan. Nu går det undan. Kalle, spänner du fast det här borta? Nu åker vi. Nu ringer det. Aj, vad dåligt. Men visst har vi fina blocken. Visst har vi nyckelpass på Arnor där, va? Checkar vi in i fantasy, Freddy. Oh, jävlar. Här är Duncan. Kalna Duncan. CR7. Vet du vad? Jag så otroligt svårt att placera honom än så länge. Är han bra eller är han inte bra? Ja, men alltså, vissa aktioner är helt fenomenala. Vissa önskar en del. Precis. 2 bärs in så blir det. Men nej, han uppenbarligen, fan, hur många han hängt nu? 2, 3. Det är ju, ja, i alla fall 2. Det är ju mer eller lika mycket som Göteborg har gjort själva liksom. Ja, och det är väl bara en... Börjar AIK fokusera nu på vad som händer på söndag? Börjar hota mig till livet och sånt? Ja, mycket sånt. Och sen så skriver man så här, kan vi inte bara köra en final mellan Malmö och Häcken så startar vi om? Börja om i sommar igen. Men det känns ändå bra. Och så kan Kalmar få tredje platsen. Men det känns ändå bra att möta Malmö i nästa. De ser inte så... De bit kvar till form. Kommer vila halva elvan. Det är det de gör nu. Det är ju AC och Vecchia får ju chilla liksom. För att Rydse, de är livrädd för Gnaget på söndag. Kommer de andra gubbarna in och gör vad de vill. Det är ju 17 juli första poängtappet kommer på Malmö. Då är det Djurgården-Malmö. Ja, just. Ja, då kommer det ju. Sitter vi kanske på en liten terrass i Italien och kollar på den? Ja, då kommer, ju bara, då kommer ni bara vara 22 poäng bakom dem. Ja, om vi har tur då. Ja. Ja. Då är det flax. Malmö säkra guldet. Ärligt mående på Svanen angående Malmö nästa frågan om i chatten här. Och då kan jag väl säga att det är klart att man har varit mer optimistisk i sitt liv än inför den matchen. Å andra sidan så var jag alltså 8 år när AIK senast besegrade Malmö borta. Så att det är väl sällan man åker ner dit och har hopp. Ja. Apropå hopp, ska vi ringa Otto Smith? Kolla hur han var. Är det fyra nu? Oh. Han lade upp lilla tweeten här. Jag går hem, hörs aldrig mer. 3 minuter sedan. Vidrigt. Så om man är på väg hem, då kan vi ju ändå ringa honom. Vidrigt ändå att ringa i 14:e. Så äckliga kan vi inte vara. Nej. Alltså. Kan vi inte. Men det är ju ett känsloprogram. Jo, men man kan inte gå hem. Alltså, det spelar ingen roll vad det står på tavlan. Han måste ju vara ironisk. Ja, han trollar. Eller? Jo, men man kan inte gå hem i 14:e. Nej. Det är... Alltså jag har all respekt för dem som är så här. Det var ju vissa som lämnade typ AIK Peking lämnade vissa. Nu ja. Nu kommer Duncan. Duncan! Jävla räddning. Otrolig räddning. Oskar Jansson, målvakt. Ja, men det är matchens farligaste. Där får man säga målvakt. Det är väl Norrköping. Det är väl ändå en Nej, men koll. Det där var ju straff. Otrolig räddning. Du ser ju för fan. Kolla nu. Den står ju som en strut. Kolla, den står som en strut. Nej, men sluta. Nej, Kalle. Nej, den är, där är du svag, Kalle. Så det här beteendet som är att vi får in VAR snabbare i svensk fotboll. Skärper du dig? Aldrig VAR. Lägg om det där. Det där är inte straff någon dag i veckan. Inte ens med VAR i det där straff. Man får ju fortsätta spela. Och få ett det är nästan gult på honom om det är VAR. På Duncan. För filmning. Ja, exakt. Han som drar i sin sluta spela över. Bajen med hörna. Hur har hörnen varit i år? Ganska kalla, va? Ni var ju två bra på hörnmål nu. Ja. Idag igår. Jo, men alltså Bayern var ju brutala på hörnor i fjol. Men var ni inte kallare under hösten? Och mycket av snacket var att eran ass som drog under sommaren var den som var hörngeniet. Ja, du, det där kom, fan, det visst var det en diskussion om det? Att så här, det är lite myt att Bayern fast det stämde ju inte. Det var som någon sa att Besara bara gör poäng mot dåliga lag. Och så gick in och kollade den och det stämde inte alls. Blåvitt nära 3-0. Oh, Englanda, fan, total urladdning. Och nu kommer Malmö igen. Nu blir det 6-0. Hopp. Kisse Kalinet är ju poängen. Nej.
formsvacka inför Gnaget. Han är livrädd. Livrädd är han. Han springer bara och tänker på det. Shit, det är Gnaget nästa. Panik. Tänker på Sotte i 45 minuter till. Sotte är skadad. Oh, nej. Tänker på Milo. Oh, nej. The mighty Milo. Jag säger som Lustig. Oh nej, hur ska jag nu kunna sova? Han har Jansson heter då. Ja. Är det? Han plockar ner någon till eller? Det såg ut som det. Så bara någon. Nej, det var reprisen. Ja, det var reprisen. Ja. Alltså, <helt ut. laughs> Fan, någon har ju tre sådana där bollar. Ja, men vi har ju tre apparater här vi ska hålla koll på. Man blir förvirrad ibland. Matchminut i studion, ja, frågar de. Jag visar den med jämna mellanrum. Ja, den kommer med jämna mellanrum. Och det är alltså Bayerns match mot Peking, ja, som vi fokuserar på. Eller som vi har klockan på, bara så att det inte blir några konstigheter. Göteborg där. Göteborg ligger ju tre minuter före. Exakt, och den här matchen på Påsbergsvallen, den är ju över. Men där har det ju gått en kvart då. Det blir ingen paus i halvtid idag inte, för det kommer vara match hela tiden nu. Ja. 105 minuter kula. Vi får gå i omlopp liksom. Ja, en i taget. Upp till Sölen, rycka en liten kall. Ta en sig i studion har jag fått okej för idag. Men det var bara om Varberg skulle göra 1-0 i 96. Så att, ja. Nej, då får jag röka ut det. Ja, det får bli så. Trist. Kan ni kommentera mer om Bayern i studion? Det är precis det vi har ägnat senaste kvarten. Det är enda som lever. Vi pratar en del om Bayern i studion faktiskt. Ja, nu är det då inspark till Norrköping då, i Norrköping Bayern. Ja, jag har nyheter att rapportera ifrån Värnamo och Brommapojkarna. Det är att det fortsätter stå 0-0. Det är skrikande psykfall, motsade jävla fyllon och uppskurna pundare. Och det skulle varit en jaha, men det var inte. Jag tänkte bara, Kalle, vad är det för... Men den var inte så dum. Den var grym. Det är ju 1-0 i skott på mål. Det är ju Värnet. Värnet hemma. 77% bollinnehav efter 34 spelade minuter för Värnamo. Mm. Så det är ett BP som parkerar bussen, får vi lov att säga. Hur mår du, Råstedt? Nej, alltså det, man har mått bättre. Jo, fast det ser ju inte bra ut. Det är det som är grejen. Och det hade precis matchens farligaste chans. Nu kommer englarna. Nej, för helvete. Tror ju till och med att Jocke faktiskt har Sebastian Olsson i sin fantasy. Kommer han nu smygandes? Va? Brazilian butt lift. Drog du på Värnamo där? Ja, vi måste du ju ha det. Du är sjuk man. Vi kan ju vara Freddy Arnesson. Freddy Arnesson. Ja. För din info så har jag just nu passerat dig i fantasy. Och toppar våran liga. På vilken gubbe då? Bara så att du vet det. Nej, men jag har ju fler gubbar än det i spel idag. Bussanello med assen. Jag har Grozdanić, va? Och Kristelin. Då har vi väl, ja, okej, ja, då har du en poäng mer med då. Ja. Exakt. Det är viktigt det där. Men så först, när Sigge gör sin poäng där, då är det lilla minirycket. Ja, det är ju Sigge emot i och med att du har binden där. Å andra sidan, gör han bara en kasse eller en ass och jag får nollan på Värnamo, då jämnar vi ut det. Ja, jo, det är sant. För jag har grossan. Men BP trycker på här nu. Nej, sluta nu. Sluta nu. Det är defensivt inkast här nu. Men du, Josef, ja, vill du se när det här står sig eller har blivit ännu mer till Malmö, skulle du eventuellt vilja kika på lilla bytet Kiese Thelin i paus då? I och med att ni ändå är det någon position där det är så här är det lite skört. Ja. Kiese Thelin får inte gå sönder. Tre matcher på en så vecka. Ja. 100% byte. Oskar Jansson, målvakt. Blandar och ger. Nej, men 100% byte. Eller i halvtid. Alltså, det måste han ju göra, Rydström. Ja. Är det Seydou som får lite speltid då, eller? Det blir att det inte är Seydan i alla fall. Det kan bli Seydan nu. Kan man ju känna. Vad har vi på bänken då? Vecka på bänken. AC-bänk, Zidane-bänk. Hugo Bolin kan komma in. Hugo Bolin är fan inte dum att kasta in där. Så får man flytta upp Sören eller något. Ja, han här jag sitta och, ja, springa och sätta lite press. Ja, det kan, Kalle, du sitter och studsar där för en Bayern-hörna nu. Ja, men studsar för någonting. Kom. Nej. Lika farligt som förra gången. Svag hörna. Överskattade Bayern-hörnorna. Nej, det är frispark. Då släpper vi. Nu är glassbilen utanför. Nej, jag tar den. Kalle, springer du? Är det någon som kan gå, är det Josse? Hans match är ändå helt ointressant. Kör lite top hat. Oj, superosten. Sebbe helt fri. Kan inte ens ta emot bolljäveln. Ja, det är Mikkelsen. Det är Mikkelsen. Nej.
Nej, höj er för fan. Nej, men Kristoffer Karlsson ska prata med pipan. Det är när. Ja, du menar alltså, det var inte gult kort menar du? Jo, det är supergult. Men fuck det här med att inte surra med lirarna. Kolla. Jo, den är dum. Det är lilla domarhets idag. Han hade ju 100% stå i som en strut. Skulle ha hört mig i morse i korpen. Jag var inte snäll mot den domaren heller. Det berodde ju mest på din baksida i och för sig. Ja, så kan det vara. Degen hade en liten möjlighet där också. Benediktsson, storspelare. Nike Air. Jag håller nollan. Nike Air då. Han var bara efter bollen på eran planhalven. Ja, det var en liten verksamhet där av Assad Al-Hamlawi, om jag såg rätt. Ja, gamla Helsingborgs gubbe. Ja, lite dribblingsräd där. Gjorde ingen glad i Helsingborg. Nej, jag fick inte chansen. Eller. Det var ju fan trasig. Mer trasig än jag på söndag månaden. Sant. Ska gudarna veta. Undra hur Tapper mår nu. Ja, tror vi han fuskar idag? Ja, gud. Ja, det... Rivstartsfusket. Fuskade ju igår. Mm. Nej, jag såg inget. Nej, du såg inget. Jag såg inget. Nej, nej. Ja, då har vi ost. Nej, men de var ju dumma nog att skicka in bildbevis på fusket. Men han surrade ju också. Om han skulle dricka idag så skulle det bara vara ren sprit. Bra avslut, Dunken. Ja. Jättebra. Ja, men ni har grävt en grop där. vilken skottkärn. Men den nedtagningen av stranden ska man inte bort. Halvvägs ner till Montenegro där då. Just det. Är det som ligger om man gräver rakt ner här? Ja det är Montenegro. Kommer Viktor hem? Är det Balkan vi är nere på då? Givetvis. Fråga, kan vi köra watch along på Kalles Korpen-matchen? Det kan vi göra faktiskt. Det hade faktiskt varit fint att göra det. Det är väl dock tiden emot, va? Ja, det är väl söndag. När sa han? Nej, det var ju dag 06. Du har ju kört 1-0-9. Ja, det var ju tung alltså. Ja, man var ju riktigt segerkålad den dagen alltså. Kalle vinglade in 8.52. Ja, hemskt. Kaffe såg ut som sirap. Nattsvart. Otroligt. Kalle, vad är vapen idag? Jag vet inte. Fan. Vi har ju e-cig-butikerna nere på Sveavägen. Ja, nere och pipa förbi och ta en liten shoutout. Liten shoutout ska de ha. Också, vi vill påpeka att det också är en utsträckt hand för eventuella samarbeten. Ja, exakt. Vi vill också påpeka att det är ju inget sponsorskap som vi lyfter det är här. Absolut inte. Men potentialen finns. Där, absolut. Gud, vi lyssnar. Tänk på att du måste vara över 18 år för att få röka. Ja. Och det känns så ju med en vape-friendship. Det är så mycket ju. Och du menar alltså, att det finns inte en enda vape på... Jo, men alltså i Bayern pyssar de ju med tyngre grejer. Ja, förvisso. John Silver utan filter. Ja, det är underfläkten och hela paketet. Alltså. När man går förbi där på Charles Dickens på månader så är det fan mycket vape i luften. Det är ju Lützendimman där. När Agneta på övre tände sina gula bländ, då vet man. Nu det var det mörkaste jag varit med om. Jag gick förbi Dickens någon söndag morgon 10.30. Oh. Kom ut en medelålders, säkert frekvent Viking Line-besökare. Så kan man få en tydlig bild av hur den damen ser ut. Hon gick alltså ut, sprang ut, spydde på vägen och så gick hon in på baren bredvid och mötte upp sina polare och klockan var så 10.30 på morgonen. Känns som hon håller på BP. Ja, det var kände jag att nu är man fan i Bayernland. Det är en av mina tidiga starkaste Stockholmsupplevelser. Det var faktiskt två bajare på Medis en tisdag klockan så här 2:30. Jag hade jobbat sent så tuben gick inte hela vägen. Så hoppar av i slussen och så går ner till Medis och står de liksom och bara ni vet så här fyllehänger bara. Det är bara liksom ryggraden håller upp. Man går alltid förbi dem och undrar hur står den där kroppen upp? Ja, exakt. Allt hänger. Gravitationen gör allt i sin makt för att ballra. Och så ser de. Och den ena har sån här, när halsduken hänger jättesnett. Så det är lite grann här och jättelångt. Så går jag förbi snett över vägen. Och så hör jag bara så här, den ena alken i den andra. Hör du? Ja. Bye. Vilken jävla grej. Så jävla vackert och äkta. 2:30 en tisdag. Ja, det är faktiskt ja. Man lever bara en gång, Josip. Oj, det där inlägget är för långt. Just det. Har inte Bayern spelat sig in lite i den här matchen? Jo, det ser ju bättre ut nu än första kvarten. Det måste jag medge. Men det är ingen skön fotboll från något av ingen, skulle jag våga säga. Ingen supermatch, nej. Nej. Och där smäller det igen. Och Marcus Berg får spräcka målnollan. Jag blir ju faktiskt, jag blir lite glad för Jocke Hanes skull. Det blir man onekligen. Han har mått dåligt. Som han har harvat känslomässigt och i den allsvenska tabellen.
Så har han varit på botten på alla sätt. Så man undrar honom någonstans där. Det är en fin människa, Jocke. Vet ni vad som kommer hända nu? Vadå? Nu kommer Sulle få 45 minuter. Ja, det kommer han. Varberg jättenära med tanke. Oj, var det jättenära. Ligger Berg på noll mål nu totalt sett då? Ja, han är plus minus noll nu. Han är plus minus noll. Kan han gott ha. Vad har vi på dagens tuttotrippel? Men nu har... Är det att Degerfors måste göra en balja? Jag ska ta upp den här. Vi har alltså tuttotrippeln. Båda lagen gör mål. Norrköping-Bajen. Så där ligger vi riktigt segt. Nej, det kommer. Behöver jobba. Etta på Värnamo och båda lagen gör mål. Blåvitt-Degen. Så att här får vi fan trycka in ett mål för bruket i alla fall. Så är vi hemma. Men det såg ju ut så här med trippen igår också väldigt lång tid. Och sen så såg det väldigt bra ut. Och sen så... Var det 3 sekunder kvar? Gick Kalle hem. Sen och så skete sig. Fan. Bestämmer sig Jamie Roche. Vad hände, Kalle? Vad som hände? Ja, igår där. Jag Sirius gjorde mål. Du helt. Var inte glad. Nej, men torska gjorde jag inte. Men jag hade ju 5 lax jag kunde dragit in där som inte ville sig. Tråkigt. Just. Känns lite som stor. Nu. Ja, han drar den på mål. Man gillar dem där. Vilken dåre. Men jag älskar det. Ja. Ska studsa på vem som helst. Victor Lind, stor, kolla stor. Den danska skallen som tar bort den där. Som att det är ingenting. Ja, också stor idiot. Men älskvärt. Där hade man ju inte stoppat in huvudet själv. Någon drar en stenhård pressad vrist 10 meter ifrån den. Och man bara, men här ska jag nog sätta dit skallen på den här. Värnamo BP, om ni undrar. Jocke på sms. Fortsatt 0-0. Nu kommer vi. Oj. Det är nära Norrköpings mål där. Ja, nosa lite grann Peking. Är det klassisk Hawaii-fotboll det bjuds på nere på parken? Än så länge så är min känsla att Bayern har spelat upp sig, men Peking känns lite spetsigare när de väl kommer. Är det den berömda sista tredjedelen? Medan Bayern är lite trubbigare. Håller du med mig, Kalle? Det är för mycket känslig inblandat för mig för att jag ska vara... Ja, nej. För att du ska kunna analysera matchen. Skiter du då? Nej, fan. Om det ska vara hörna, va? Totte rött. Nej, Mage. Ja, de fick inspark. Ja. Okej. Kanske borde domaren ha tänkt att han som fick ont i huvudet var nog han som fick bollen på sig. Nej, men han fick ju Tottes huvud i sitt huvud. Han kan ju uppenbarligen nicka. Det gjorde han innan. Ja, fan. Det är som den klassiken när man var liten och gick efter bollen instinktivt när det var inkast. Bara, även om det inte var ens boll och domaren så här, och ingen käftade emot. Ja, det är ditt inkast. Ja, tack. Kom den en halv meter så var det slutkastat. Vilken match av Blåvitt kommer vi ta paus i först? 3-0. Då kan vi väl alltså konstatera att Blåvitt nu har gjort fler mål än AIK. Allsvenskan 2023. Ja, vad ligger de på? 4 baljer? 4 baljer. Ja. Och ni? Ja. 3. Vi 3. Oh, det är nära 4-0 här. Vem var det? Bergen. Ska han vakna fan, nu också? Blåvitt spelar. Ni vet att efter, vad har Blåvitt efter den här? Vad har Blåvitt efter den här? Det måste jag kolla. Blåvitt efter den här matchen har så mycket som BP borta. Mm. Då kommer nog Blåvitt vara förbi AIK inför omgång 8. När AIK och Blåvitt möts på Friends. Tror vi att det blir lilla baksuget i IFK Göteborg då, att de chokar mot BP? Visst fan kommer det. Ja, det kan det i och för sig bli, men oavsett vad så vet jag en sak. Och det vet jag mer än något annat i livet. Pratar vi Friends Arena nu? Det är att Josip Bladan kommer vara på Friends Arena den 15 maj 19:10 med popcorn. Nej, Blåvitt. Kommer ni sitta och mysa? För du vet att något av rivalklubbarna kommer må så dåligt. Ja, och då ska man må. Ska man må så jävla gott. Jag har ett helt år att ta ikapp. Jag vet. Men också någon som har gjort matten i chatten har räknat ut att Svanen, du har alltså fler barn än vad AIK har segrar mot Malmö sen du föddes då. Är det så? Ja, tydligen. Sen 88. Ja. Alltså borta segrar. Ja, exakt. Segrar totalt. Allsvenska borta segrar mot Malmö. Det är en siffra, det är det. Är det bara en under min livstid? Sick, alltså. Jag är inte jätteung längre. Alltså jag är 88. Ja, vad är man då? 30 någonting. Typ. Fyller 35 i år tror jag. Ja, jävlar. Sett AIK vinna en gång. En gång. Då var jag 8 bast. Och såg du ens den matchen? Nej.
Eller jag gjorde det säkert, men jag minns ju inte det. Gick den så se matcherna 96. Malmöfansen är tydligare. Sparka IKT, inget mål på 30 minuter. Måste köpa ny anfallare. Avgå direkt. Ja, för fan. Vidrigt är det. Vi har paus på Gamla Ullevi. Blåvitt leder med 3-0. Vi närmar oss paus på Platinum Cars Arena. Värnet BP, om ni undrar. En minut kvar av tilläggstiden. Fortsatt 0-0. Men vi täcker alla allsvenska lag här. Alltså, vi har såna fingertoppar när det är den matchen vi väljer bort på skärmarna. Oh. Så väntat. Det är årets bäst väntade 0-0-match kanske. Mm. Det skulle väl vara om liksom Oskar Johansson hittar på någonting och pillar in den till Gustav Engvall. Ja. Och så blir det mål. Men en annan Oskar i BP kanske. Aj, trollar aj, lite. Aj, fixa i Penja en smäll på. Nej, du hade fel här nu. Du kan ta med dig guldåret 92. Svanen. Ah, så jag har lika många barn som jag har borta segrar mot Malmö i Allsvenskan under min livstid. Jävlar, den är ful. Jo, men den kan han väl ändå ha. Han ska ju inte spela. Tranberg på den, eller? Domaren tar ju hänsyn till det också, till vad hans beteende är för 2 veckor sedan. Han sa 1,3 anledningar. Exakt. Han kommer inte få någonting mer i den här matchen. Nej, och det finns anledningar. Exakt. Som du vet om. Oj, du fick för då lågt straffa Malmö. Han sa åldersgrej, apropå åldersnoja och sånt där. Det är en i chatten som heter Karne99. Han skrev så här, vad menas med Arkiv X? Det är alltså en gammal tv-serie med David... Duchovny? Det är ju en googling bort. Ja, det är det. Ah, där gick timern ut på matchklockan. Ah, jag bara, fan, det är det som låter? Jag tänkte också det. Vad är det för sitcom som börjar nu, tänkte jag. Fan, du eldas det i Malmö också. Hoppas så här. Är det kanske som har tänt en holk bara? Vi kör till tifo. Det är The Grade som står med sin vape. Står med Macbooken och holken i varsitt hand. Nej, Malmö, det är den dödliga duon Caprisonne plus Holken. Jag gillar också att Seb Börjesson, såg du det Kalle i chatten, skriver in med Sulle på plan. Och så var han ändå tvungen att lägga till melodi, in med bollen i mål. Han bara, ja, alltså vi förstod det att det var liksom, det var åt det hållet du ville. Så ja. Nej, den där hinner inte han. Aldrig. Nej, totalt chanslös på den faktiskt. Säger det. Trubbiga Bajen. Det är ingen riktig synk i det offensiva spelet. Nej, det är väl inte konstigt när vi spelar med 3 olika varje match. Ja, visst är det 6 raka matcher med olika offensiva... Ja, absolut. Kör en liten sån, kolla svensken. Så samtidigt gör Viktor Claesson 2 mål på en kvart för FCK. Typ. Jaha. Ja. FCK, mitt gäng. För övrigt väldigt trevliga när vi var i Köpenhamn där på söndag kväll. Alltså, stäng av. Nej, de var vi träffade ett gäng där. Vi hade väldigt trevligt tillsammans. Jag skämtade. Fråga hur det gick för Amo. FCK inte mitt gäng. Amo. Fråga hur gick för Amo, ja. Han bara, ja, hur gick vem du pratar om? Vi har också Mr. Sweden AIK som går in och skriver för första gången ikväll. Det blir någon storstryk på söndag. Fuck allt. Det är ungefär lite grann så jag känner. Jag satte ord på mina känslor kring den matchen. Jag tyckte kika in... Går du förbi, eller? Nej, jag är för tjock. Det löser du ju. Nej, det löser du. Fan, Tilde Lindvall har gjort 1-0 för Djurgården borta mot Uppsala. I OBOS Allsvenskan. Som man visste att Djurgårdarna... Nu när hockeyn blev körd. Här är fotbollen går skit. Nu börjar det sneglas mot... damfotboll, snart kommer friidrotten igång också. Står det hon? Tilde Lindvall, det är ju det bästa vi har i Djurgården. Står det? Hon som gillar bangers och bengaler eller? Nej, hon är skadad. Okej. Åh fan. Hon skriver autografer. Åh fan. Och snackar skit om supportrar. Exakt. Och den har gjort ett tag. Mm, svagt får man faktiskt lov att säga. Josip och panikröker. Han är otroligt nervös inför den här matchen. Mm. Alltså han har puls. Han går liksom. Det var 10 minuter kvar på första halvlek. Han är så nervös nu i slutet utav första halvlek. Han såg i holken. På i Malmöklacken. Blev helt stressad. Pajar allt. Jordan Larsson spelar från start i FCK. Tror ni de köper loss honom eller? 25 millar snackades det om. De har väl degen för att göra det, va? Jo, man har inte gjort något dundersuccé där. Alltså, 1 start, 6 inhopp, 1 kasse. Vad ska han annars göra? Nej, men Gnaget. Vad köpte... Nej, titta om han vill spela fotboll liksom. Och inte bara sitta på bänken. Vad köpte Schalke loss honom för? Bra fråga. Ryssland. 30 kanske är där någonstans. Kommer vi vilja tillbaka några typ av kulor på honom? Schalke, de kan väl sätta sig ner.
De har väl inga pengar längre. Nej, men 15 miljoner räcker alltså 15 för någon tysk klubb. Det är inga pengar som rör dem. Men det, vet, det är bara topplagen där som har kulor. Åker man ner till de lägre lagen där, då är det inte så mycket pengar. Då är 30 miljoner ganska mycket. Har vi ett halvtidsresultat att rapportera ifrån Värnet eller? Ja, det är som nisar. Det är 0-0. Bra att du... Sandberg Magnusson har fått gult. Ah, okej. Okay. Mm. Tar vi med oss. Han är ju min fantasy. Tar vi med sig in på jobbet på Stadium imorgon. Vad ligger XG in på i den matchen? Ja, det är 0-0. Jag tror inte ens de mäter XG på den matchen. Vad ska jag göra? Det är lågt prioriterat. Ja, ja, det är planskötaren som sköter den rapporteringen. Alltså, de har inte ens kommentator på den matchen. Nej. Tänker vi hoppa den. AI-kamera som var i ettan. De enda som kollar på den matchen, kolla. Det är ju de som är på plats. Värnamo har alltså 0,66 XG på totalt 5 skott då. En stor möjlighet. BP har en förväntad XG på exakt 0,0 då de inte har lyckats få iväg ett avslut. Vad är det första halvleken? Vad är det för XG på den här på Peking Bayern? Peking Bayern kan du faktiskt få. Det känns som att Norrköping borde ha över ett. Norrköping borde Bayern borde också ha ett. Jag ligger på 0,8 och Peking 1,1. Bayern ligger, den är väl inte riktigt i uppdaterad i och med att den här började lite senare ju. Men som det ser ut just nu så har Bayern övertag bollinnehavsmässigt 58%. Men förväntad XG, fördel Peking. 0,5 Peking, 0,29. 0,5? Men den det är faktiskt möjligt. Vem är det som mäter XG? Det här är från Fotmob, den appen. Men det är märkligt att de inte bedömer Djukanovic möjlighet som en stor möjlighet. Tycker jag borde vi lekmän hade kanske gett 0,65 på den. Ja, men den här från Nahir också. Ja, men det är lite för långt ifrån. Det är för långt ifrån, men Djukanovic är från här. Här får vi den, XG uppdaterade dem. Ja, 0,4 har de på Bayern, 0,7 på Peking enligt Discovery-siffror. Det är ett halvtids-tifo på Bayern. Men det här är så här, vi ser avslut, avslut i målzonen. Det har ju varit den stora utmaningen i inledningen för oss nu. Vi har ju inte haft... Vi kommer inte Ja, alltså verkligen inte. Och det blir så uppenbart den pratade om innan med, ja, men med den klassiska nian där i mitten. Vi kommer inte in dit. Vi behöver en gubbe där inne som gör det. Fotmob är åtta, skriver folk. Ja, exakt. Statistiktjänsten åtta. Topp tre rövgäng i Tyskland. Men det är väl Dortmund. Schalke är etta. Otroligt deppig håla. Tänker ju Hansa Rostock. Ja. Gamla svensk kolonin. Fy fan vad mörkt att lira i Hansa Rostock. Känns ändå som ett trevligt ställe att bo på. Wolfsburg däremot, ja. Nej, det var... Riktigt, riktigt deppigt. Sen måste vi också kasta in, nu när rottan inte är här, Jossi Bladan. Hertha Berlin. Ska ju in där. Hertha Berlin. Bara för allt. Ja, men bara för allt. Riktigt. Det finns ju bara ett lag. Det är Osnabrück. De har nog friendship med Diffen, va? Ja, de var ju nere i Gent bland annat. Just det. Tog ju bilen dit. Och, lila gäng, va? Ja, de syns. Jävligt trevliga killar där. Svanen ser fit ut. Går bra med rivstart. Ja, men kan absolut bekräfta. Men nu hade vi väl bara två tyska lag. Ja. Har vi ett rövgäng till? Schalke. Bochum. Ja, men det är ändå VfL Konchas gamla. Vi har ju för fan en Bochum-tröja här ute ju. Har vi det? Ja, det är Konchas gamla. Jag älskar Koncha. Ja, det ändrar jag med illa kvitt. Ja, exakt. Det är topp tre. Liksom. Det är min pappa som favoritspelare genom alla tider. Är det så? Han surrar fortfarande om att vi har inte hittat en bättre högerback än Koncha. Och då har vi ändå haft Vittry liksom. Ja, Vittry var ganska bra. Får man ändå lov att säga. Men det känns som att din farsa är en generation som gillar Koncha-typer. Ja, han är ju också på Birmingham. Ja, du ser. Borta du ser. I England. Du ser. Deppigt. Alltså vad är det med farser att hålla på och obskyra engelska lag? QPR. Ja, exakt. Det är QPR och Ipswich och Birmingham. Och kommer vi här kommersiella skitungar och heja på Arsenal och Chelsea och City och United och Spurs. Tackar vi till San Pauli. Bremen skrivs det tydligt. San Pauli ändå. Men San Pauli, det är så jävla Bayern och ömma för San Pauli. Tusen tack. En fejkad arbetarklubb ju, som egentligen bara är kommers. Alla springer runt i San Pauli-tröjor. Fast det är ju, alltså, serverar man Glühwein på läktaren. Det är på Söder. Helt fantastiskt. Det är, Union nej, Berlin, det är väl det riktiga arbetarlaget i Tyskland. Jo. Union Berlin är mina gubbar i Tyskland. Ja, det är mina också faktiskt. Det är fint att vi kan ha ett gemensamt lag ändå. Det är där vi möts. Ja, exakt. Hamburg ska väl in någonstans. Trots att jag inte, det är bara för att AIK har ett friendship med Hamburg som jag måste gilla dem. Du måste men egentligen den. Så gillar jag inte Hamburg. För de har ju en förmåga att liksom ta
de tar ju den här, vi har det värst av alla. Det är alltid oss det här händer. Den här jävla klockan som rullade där. Ja, det kanske finns någonting där. Det låter ju. Ska du ha din också eller? Mm. Lite påfyllning här. Fyller vi på i glasen här inne i studion. Mitt i matchen här då. Är det fyran här? Ja, nu kommer väl fyran också från de här jävla Malmö. Alltså, usch. Ge bollen till Bosse bara. Fan, de skulle ha gått på tvåsiffrigt idag kan jag tycka. Nära. Här har vi någon highlight ifrån Värnet BP. Ändå ett missat friläge. Nummer 14, är det min gubbe eller? Nej. Och helvete. Det var en bra räddning. Okej, den där målvakten. Oskar först... Linnér har ju långt till första slipsen i BP nu. Jo, men alltså, snackar vi sommarförsäljning på den här gubben eller? Alltså han är 18 bast. Den där frilägesräddningen och reflexräddningen gör ju att det kommer... Raka vägen till diffen. Just det, ni behöver ju målvakt också. Filip Sidkleva. Okej, då vet vi Cornell därifrån. Då vet vi två saker. Zeidan lämnar Malmö, Sidklev till diffen. Nej, jag tror fan, det är fullt på våran målvaktsbänk just nu. Ja, framförallt i ert målvaktsrehabrum. Ja, ja det också. Mm. Men lilla bytet då? Tommy Vaiho till BP, Sidklev till diffen. Ja. Ja. Eller hur? Ja. Superlogiskt. Men BP kommer ju vilja ha fint pengar har, emellan där. Fint. Ja, såklart. Men pengar skryter ni om att ni har så jävla mycket av. Ja, jo, det har du rätt till. Det finns att ta på. Ge dem en slant. Likvida medel finns. Mm. Det ska vi nog investera i en mittback. Han får en liten gratis chans. Kan han väl ha? Ja, mittback behöver ni va? Ja, man ångrar ju inte att vi gick lite hårdare på Lucas Merola, argentinaren, som skulle förvisso kosta ganska mycket pengar, men han ser ju för jävla bra ut. Ser också livsfarlig ut. Vem fan pratar om nu? Lucas Merola. Vem är det? Han var ju, det surrades om honom till Djurgården i vintras här. Jo, men har du, vem är det? Vart är han? Surrades ju om att han var på väg till Boca Juniors, men han ville gärna komma till Europa. Och sen det sket sig med, tror det var någon cypriotisk klubb som det sket sig med. Sen så var agenten en riktig jävel, så att det löstes inte så jävla bra. Men han ser inte snäll ut, det gör han inte. Oj, jävlar. Vad heter han? Lucas Merola. Lucas Merola. Den snoken skulle man inte bort. Ja. Ah, den kan ni denna. Faktiskt. Den rekommenderar jag alla att googla. Alltså hade man sett honom i Allsvenskan, lite småskräg hade man blivit. Till och med från läkta plats. Det är en ju... sån snubbe vi behöver i Djurgården. Man hade ju definitivt inte lekt läcker när han kommer. Inte läge. Nej. Han är också 1,96 lång. Väger, glider väl in på 100 pannor. Undrar vad han har för åsikt om Simon Fischers utseende. Det hade vi fått se i ett derby. En topsen och liksom det, ja, det känns som att han inte är en mittback som uppskattar spelare som Arnor Sigurdsson och Victor Fischer. Nej, som ska hålla på och leka läckra med tofs och dribblingar. Och Findell hade ju kanske fått sig glidning också i omklädningsrummet. Ja, det hade han. Bryr inte så jävla mycket om nej. Året. Du, men... det där balsamfritt omklädningsrummet från de här utgångar. Merola tar en reversed inkilning och raka huvudet på alla i Djurgården. Ja. Åh, satan. Visa Josip den där för gubben alltså. Ja, men det är ju liksom en torped. Ja, men alltså. Det är ju... han kommer ju hamna i fängelse bara 3 veckor i Stockholm. Bara på grund av utseende. Alltså det där är ju gubben inte får värva på sommaren eller. Kronoberg, han kommer ju hamna där snabbt. Polis kommer klocka honom. Du ser för farlig ut. Ja, men vet du vad det är? Att det där är också en gubbe som är ute av egen maskin från Kronoberg. Trots att de säger såhär, du ska nog vara inne. Då säger han bara, ursäkta men jag ska inte alls vara. Nu jag bad faktiskt snällt om att få gå ut härifrån. Han behöver inte ens ringa Josse. Han kommer ju inte ändå. Otroligt alltså. Fan. Ja, halvtid i Varberg. Ja. Halvtid, det är väl ändå slutsignalen. Alltså, den matchen är ju över. Tror du att det blir några byten nu halvtid, Josip Ladan? Ja, det kan bli 2 tror jag. Det kan bli 2. Jag tror att Hugo Bolin kommer komma in. Och jag tror att... Du tror att Kisse 2.0 går ut? Ja, jag tror Mustafa Zeidan kommer in nu. Det är väl... Hade väl inte varit för mycket begärt, kan man ju tycka. Gnagaren Gnaget inne på att Merola hade ätit upp Bergvall-bröderna. Tog fel på äggröra av bröderna Bergvall. Liksom. Lätt hänt. Alltså. De var så jävla mycket äggröra. Men vad fan är Bergvalls? Ropa på Mange, vad fan de satt i bilen på väg hit liksom. Bara, Mange, det är ditt ansvar, ja. Sitter Mange och bara, nej, jag har ingen aning. Det är nationella prover, och de var ju här nyss alltså. Fy fan alltså.
Det kommer bli ett svettigt jävla sommarfönster med tanke på hur Stockholmsklubbarna har börjat. Jag tror att det kan... ja. Alltså dels med tanke på hur de har börjat, men också med tanke på att Blåvitt och Gnaget med liksom nya sportchefer på plats, de vill ju nog sätta igång och jobba ganska kvickt. Ja. De har ju alla förutsättningar för det, givet att det går så fruktansvärt dåligt med allt som, ja, som springer runt på planen. Framsteg görs alltså. Det är så bra. Blåvitt med 3-0. Ja, fan, vilken dag det här är. Alltså, så här. Sulle kommer nu i andra halvlek och jag läser precis att Harry Maguire är bänkad mot Brighton. Oj, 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 oj. Jag och Kalle ska ju vara med i en United-podd snart. Ja, det är otroligt. Drömbokning. Ja. Fan, fan, vi vart även inbjudna alltså till en United-träff. Oj! Så trodde vi att den var i Stockholm, men den var i Katrineholm. Tror jag. Jag tror det var Katrineholm. Då, då hade du helt plötsligt fullt i kalendern. Ja, ja, verkligen. Ja, misstänkte det. Nästan att man vill ha ett gage. Ja, faktiskt. Fråga. Och det är hybris. Ja, det är hybris. Det är, det är hybris, men det är också väldigt rimligt med tanke på att de tvingar det till Katrineholm. Ja, ja. Kalle kör ju. Det åker man inte helt fri. Nej, för taxi. Tur är tur. Minst. Det är ju faktiskt lite skön internationell boll idag. Sevilla ut och spelar just nu mot Espanyol. Ditt Napoli. Ja, mitt Napoli. Ska vi inte glömma bort. Hoppas jag lägger sig idag. Mot Udine. Mot Udine borta. Så att det blir en... liksom, fjärde matchbollen att vinna ligatiteln ordentligt på hemmaplan på söndag. Någonstans förtjänar de ju också den typen av firande. Å andra sidan kommer det vara, men det kommer vara stökigt ändå. Det är ju slutsåld hemmaarena idag där de visar matchen på storbilds-tv och det är ju fullt kaos i stan. Skulle vi skänka alla pengar också? Biljetterna går så 5 euro styck. 5 euro styck för plåtarna, 65 000 sålda, pengarna går till någon välgörenhet, 15 000 uppe i Udine. Det är ju fan halvvägs in i Josips hemland liksom, Udine. Alltså det är ju högst upp du kommer i Italien. Så det är en lång jävla bortamatch. Udine, men går det in i Balkan eller? Också, Josip? Är det en del av Balkan? Nej, nej, nej. Det är gränsfall, ja. Tyvärr. Det är precis på gränsen. Ja, Trieste är ju Balkan. Ja, det är det. Får man ändå ge det. Trieste är ju typ Udine. Ja, mer eller mer. Ja, det är, ja, i gränslandet. Ja, exakt. Ja, okej. Okay. Men vi har ju en del boll från Italien, vi har en del boll från England. Vi är igång på Gamla Ullevi också. Vi är igång igen på Gamla Ullevi. Spela 2,5 minuter. Sulle? Nej. Nej. MIA. Får du säga, han hade ju en omedveten nick i förra matchen. På tal om framsteg. Ganska rejält framsteg för att vara Sulle. Men han är inte på planen i alla fall. Hagen har också 2 assist idag. Jajamän. Då, och han assade till vinst, eller till målet mot Peking också. Mm, så då är han uppe på 3 ass redan. Avbetalningen har påbörjats. Jag kan meddela att Filip Sidklev har diff-bakgrund. Oj, vad händer det? Ja, nu är det något. Så, nu hörs igen. Jag kan meddela att Filip Sidklev har diff-bakgrund på sin skoldator. Fan. Ikon. Skräll att han har diff-bakgrund på sin skoldator. Liksom loggan och lite färg och så är Fimpen där. Det är min gubbe. Undra vad han har gjort, sa du? Nej, men Sidklev. BP Smålvakt. Jaha, jag trodde det var någon skolunge i chatten. Nej, det är, nej, det är någon som det är någon som tjallar här. Ja. Någon klasskompis i honom kanske. Sidklev, ja. Nej, men jag tror vi har Maguire till diffen i sommar och annars säger de i chatten också. Ja, nej. Det är ett jävla nedköp. Kommer vara allsvenskans långsammaste mittbackspar då? Ja, det skulle ni kunna ha faktiskt. Danielsson är snabb i vändningarna dock, men ja. Fan vad mäktigt när Djurgården ska rotera lite mot degen hemma. Slänger in Harry Maguire och Jesper Lövgren. Kör vi. Och det går en suck genom hela arenan. Ah, nej, och sen, inte den där jävla Harry. Harry med en sån... Blås! Så ja. Harry med en sån riktig arselpass rakt ut i mitten och så hör man Kimo Tolles järnkamin! Bayern är igång, Maguire och Lövgrens järnkamin. Det hörde ni på Kalle Råstedt där borta. Missnöjd över en frispark. Bayern. Alltså det är ju raka motsatsen mot stämningen igår. Så att det här innebär ju någonstans att Kalle Råstedt, Bayern kommer ju vinna idag. Det ligger i luften. Ja, det ligger i luften. Stämningen. Det ligger i luften. Igår var det liksom, jag på distans var ju orolig att Spångberg hade mördat någon. Alltså jag var på riktigt orolig. Ja, det var nära. Det ska tilläggas. Och jag ska vara också helt transparent med att det var Kalle Nilssons liv som jag var rädd om. Ja, jag tog ju Agge 2s nummer fort som fan om det skulle hända någonting. Ja, så vi inte skulle liksom inte kunna köra idag. Ja, exakt. Så fint att Fredde tyckte business.
Vi har redan hunnit kremera Kalle, så han är en urna här. Mindre än 24 timmar senare. Det hade varit fint om han bara stod här i en urna. Vi kör tifo med Kalles aska. Josef som röker, Kalle är ute. Och den vidskepliga svanen måste göra korstecken varje gång. Vänta nu gubbar, nu vi ber en bön för Kalle Nilsson innan vi startar. Jag låter den här liven rulla. Står att vi var 5 minuter senare, men vi tog att lösa Kalles urna. The Great steppar in och säger, skriver öppet med mod, lägg en askning för din broder. Kalle, får du igång den här klockan igen då? Så att folk är den, är lite på... mäckig på den andra är lite halvlek. Den går ju bara upp till 60 minuter va? Jo, men dra den 0-45 igen. Ja. Det måste ju gå. Oh. Då fattar ju folk att det är... Så jobbar man ju i Italien. Alltså, ja, du vet det. Vi har testat det här en gång. Det var svårt. Okej, okay, men kan man inte nollställa det? Jo. Ja, bra. Då ska vi alltså... Då inga byten i Peking 0, eller Bayern. 0-2-15 nu får vi säga. Och inga byten i GBG heller va? Nej, starkt av baggesen här. Fan, borde det komma byten i Malmö i paus? Det måste det göra. Kisse Thelin ut i paus. Ja, alltså. Vad ska vi se här. Ja, Degen gjorde 3 byten i halvtid. Degen med 3? Ja. Ja. Oh, jävlar. Helt rätt. Klart en markering. Vi har också insider här på att Lillbagen följer så AIK på Instagram. Yeah. Jag tar med det Sillin. Jo, ja, tack. Ja. Lillbagan. Oj, är det 4-0 Göteborg? Det är just 4-0. Mackan Berg gör 2 baljer. Inte samtidigt. Ja, det blir ju kul i Göteborg idag. Ja, men som han mår nu. Sulle. Ja, inte Sulle kanske, men Hanes. Som han mår bra, Hanes. Lindell har blivit inbytt och Gvargis har blivit inbytt. Det är de två jag har. Har du något till där eller? Ja, ska kolla. Vad har vi? Ja, men du och jag har ju kört ett jävla fönster i sommar. Alltså Kimpi åka tillbaka. Lillbagan in. Vad garvar ni åt? Det är också någon som skriver free min broder Kimpi åka. Ja, free alltså. Tro på honom. Degen byter ut Bosaien, Vukojevic och Pavlovic in med Gvargis, Fortune Bassi och Erik Lindell. Ah, Fortune Bassi! Är det Degens svar på Sulle? Det måste det vara. Eller hur? Måste det vara. Man in med Sulle 4-0. Det är fan in raka vägen nu. Nu har vi alltså klocka på Peking-Bayern och den går alltså från, ja, ni fattar själva att Valberg, det har spelats 49 minuter då, alldeles strax i och med att den är andra halvlek, 45-man där liksom. Varberg har 0,05 i expected goals. Och har noll avslut på mål. Alltså 0,05, det är typ vi har varit över planhalva. Nu då? Kommer de? Kommer Bayern. De där inlägg. Ja, men det är, vad är det, det fjärde, femte inlägget så för långt. Men vet du vad, det där är ett bra inlägg om man har en nia i laget. Ja. Men det är ingen i Bayern som naturligt går på den ytan. En galen Astrid Selmani som bara stångar in den. Kalle, hur blir du liksom vid förlust? Är du liksom frustrerad tyst? Är du frustrerad skrik? Börjar det flyga saker? Vilken person är du när det liksom går jobbigt för Bayern? Jag säger som Penja, det beror på hur mycket vin jag har druckit innan. Så desto mer vin, desto lugnare är du? Nej, tvärtom. Men då får vi börja hälla i dig några kallar då. Ja, men jag jobbar fjärde här. Så att det är... helvete vilket tempo du har. Snabb alltså. Men det är bara, det är snäll direktleverans från Danmark. Det är snäll. Jag har 1,3 här då. Slås ner här också att Lillbagan också tydligen har sagt att han aldrig någonsin i hela sitt liv kommer att spela i något annat lag än Mjällby. Alltså över hela världen då? Ja, det tydligen. Ja, ja, det är, ja, men alltså, nej, tydligt steg. August Mikkelsen. Alltså bara... Ja, men det går för långsamt. Det... Men vet du vad den där situationen är? Det där är ju tecken på att han är en junior. Ja, alltså han står och slaggar. Jo, men han är ju 1,45 också. Det är... Herregud alltså. Vilken usel fotbollsspelare än så länge. Än så länge, märk väl. Än så länge. Jag tror så här, inför säsongen så trodde jag att det var August som skulle vara mest framträdande. Och verkligen. Djukanovic skulle behöva anpassning, men det har verkligen varit tvärtom. Ja. Jag förstår inte vad han gör kvar på plan. In med Nalic. Alltså, flytta ut dunken på kanten. Håller med dig. Ja. Håller med dig. Och så måste den där grabben Kurtulus våga slå dem långa. Fortune Bassi. Fortune Bassi framåt och försöker gräva fram målchanser. Sulle. Oh, jävlar vilka tandläkarsteg på mittbacken. Och nu smäller. Oj! Mackan Berg med lilla filmningen. Tar vi med oss. Tar vi med oss. Gott att se. Al-Hakim. Lugnar vi ner oss grabbar. Lugna ner. Hetsporrarna.
Men det där gillar jag. Alla Kim, han tar ut pipan, han pratar med gubbarna. Det är inte prata med spelarna med pipan och den där. Ja, det är min favorit. Ah, det, där är det finns ett par starka domare i allsvenskan. Oh, vad nära pipan. De är inte ens kort där. Det är den här. Jag ska se om jag kan sätta den visseltonen som de har så här. Ah. Det där är ju Koffe. Det är så jävla störigt. Kristoffer Karlsson. Och sen så när jag gör den och så bara titta på mina bickar, titta på mina tär. Aj. Det är inga people skills överhuvudtaget. Klitter ju han som joggar ifrån situationerna. Klippa på tå bakåt. Eller min favorit är också när Klitter ska säga ja, kom hit, kom hit. Och så går han närmare spelaren för varje steg. Han har inte riktigt pondusen för att köra kom hit. Ja. Så att han kör 2-3 och sen han märker att fan, AC kommer inte. Då vinkar han fortfarande men går mot spelaren ändå. Exakt, exakt. Och så tar AC 2 alibi-steg. Så har han gått fram. Ja, vi kanske ska ringa Lillbagarna och kolla när han kritar för gnaget. När kommer han liksom? Det är ändå, det är brännans boy liksom. Men tror du inte Manuel är sugen på Harry Maguire i sommar då? Sexiga gnaget. Hammar med en liten pussmun mot Sigurdsson. Där. Är det sant? Ja. Alltså det är Hammar och Strand tillsammans på samma kant. Det är väl det mest underhållande hittills. Det är också ett gruppboende. Får man lov att säga. Nej, de som skjuter ut sig själva först på festen efter alltså, säsongen. Fredrik Hammar och Simon Strand hade båda såna eldmössor när de gick på högstadiet. Nej, lugn. Ja, det är aldrig de. Hammar har ju fortfarande sin. Väldigt mycket flames. Jag tycker det är lite fräckt. Spången känns också flames mössa. Ah, ja, han är åfan. Det är riktig flames. Otroligt. Ja. Han hade ju den mössan på sig hela andra halvlek igår. Det och Salah. Sista fem. Gåshud. Fy fan. Kalle, vad händer i chatten då? Är det något drag eller? Ja, det är mycket Maguire fortfarande faktiskt. Är det internbox eller? Topp tre usla domare efterfrågas. Ja, det är lång lista. Det bästa, ett av de bästa tiforna någonsin som Bayern körde, det var ju Anders Frisk, du är sjuk. Ah. Oh, tydligt, enkelt. En alla straff för Blåvitt. Nej, men Anders Frisk har ju gjort den skevaste bedömningen som har gjorts i allsvenskans historia. När han AIK Djurgården ger Djurgården ett mål där alltså en Djurgårdsspelare är 3 meter offside och det, liksom, den Djurgårdsspelaren får passningen till sig. Ska precis ta emot den. Lyfter på foten tror jag han gör. Så att den går till en annan gubbe som är onside. Och det var ju på den tiden det var så här. Påverkar du spelet så då är det offside. Men Anders Frisk körde. Jag såg i spelarens ögon att passningen inte var meningen till honom. Så men han därför, var ju före sin tid. Ja, får man säga. Linjedomaren står i derbyt. Det målet görs alltså mot Norra Stå på Råsunda. Linjedomaren står ju liksom i en kvart och bara. Ah, det är offside. Men han såg inte ögonen. Ja, jag fann att Djurgården till och med så här inte firade ja, målet. För där att kommer Zeidan in. Ja, där får han spelet. Alltså. Nu får han sin chans. Ja. Ska vi ha en liten Zlatan-cam, Isakisse Thelin-cam, fast det blir Zeidan-cam. Zeidan-cam. Håll lite koll på honom nu, det ska vad han pysslar med. Det ska jag göra. Får se vad han kommer in på för position. Man vill ju att AC ska komma in med 10 minuter kvar så att Agge får sina 2 poäng. Ja, verkligen. Oj, oj, nu är det bar Iver. Fan, Hanes! Hanes! Hanes med bar Iver, alltså. Nu där, lever de. Där står Davva och mår skit. Ja, fan, Wilbur i den vita kepsen. Men det roliga är också att Davva, våran kära Degerfors-vän, får ju faktiskt ta på sig detta. Ni vet väl varför? Mm. Det är alltså hans fel att Degen torskar. I och med att han alltså DMar mig klockan 17.23. Och skriver: ringer ni mig på FaceTime när vi gör 3-0 ikväll? Nej. Så kan man inte skriva. Nej. Så kan man inte skriva. Han skriver ju till fel person också. Det kommer ju komma ut. När han skriver sådär. Det kommer golas från. Och jag svarade bara, oja. Och så kommer också 19.41. Då kommer bara från honom då. Nej. Tydligt nej. Tydligt nej. Vi ska ringa honom ändå han då. Han förtjänar ju faktiskt. Han är ju på luren nu. Ja, men han förtjänar ju faktiskt ett ring och ett salt i såren när man pysslar med den där typen av jinx. Det var ju inte jättelivat i Degerfors-klacken. Nej, men där får man liksom lära sig. Där får man faktiskt lära sig. Där är han ju färsk, Davva. Ja, märker man att de har inte varit allt för länge i sammanhangen. Freddy, inte du, tror jag. För det hade varit sjukt ifall du också satt inne i chatten och härjade. Ja, det hade varit. Ja, det hade varit meta. Jag har inte ens mobilen framme. Nej, det hade varit meta. Den har du väl BP-värnet? Ja, verkligen.
Har Spångberg lugnat ner sig än? Lever han? Vi kan bekräfta lever. Mm. Lugnat sig? Oklart. Ja, det går rykten om någon grill ute i de norra, vad blir det? Nordöstra. Han fick mycket skit östra. I vår interna chatt. Han grillade ju citron idag. Det är ju kudos. Nej, det är ju posör. Det känns så jävla 2020 att grilla citron. Förlåt. Det är så här, grattis Sona, ni har fått grillad citron. Ja, men jag tycker det förtjänar ändå. När klasshatet kommer från Bayernland, då förstår man ingenting. Då blir man liksom... Men nu börjar vi ticka upp mot 60, så du kallar riktigt nervig. Du, 82% bollinnehav i andra. 82. Mm. Ja, vet du vad? Stort 83. Grattis. Tryck en tygpåse. Och en tisha. Ja. Med den där typen av avsikt, då kan ni ha hur mycket boll ni vill. Galna skottet. Ja, du kan ju inte vara nervös där, Kalle. Nej. Nej. Inte för en sekund. Det där gör mig mycket mer nervös när jag spelar tillbaka. Det är Oliver. Galna Sadiku. Låret. Släpp den. Varför blåser du? För att du har pipan fast i munnen. Fan, trippelbyte i Värnamo. Minut 58. Oj. Inte Grozdanić. Ademi Larsson Tern in. Inte Grozdanić ut. Nej, det är lugnt. Nu kan han få kliva ut, för nu är vi över 60. Då Ademi, får man nu vet man, nu blir det mål. Albion Ademi. Mm. Just det, han är ju på lån bara. Men har han fått starta något eller? Ja, lite då och då. Har han någon startelva han var med? Han har två starter, två inhopp nu. Noll poäng. Vad är det här för verksamhet? Det är ju någonstans som det man har förväntat sig. Ja, ska han köra ett måste ju vara, det var ju ändå en klassiska nedsläppet. Ja, men Wolf för fan. Nu kommer femman också. Nu kommer femman också. Elias Hagen. Är det Elias Hagen? Ja då. 1 plus 2 på honom. 5-0. 4-0 Malmö. Det är bara två lag som gör mål. Men vilken omgång. Hur mycket mål som helst den här. Svanen, assist Mustafa Zeidan. Är det sant? Jajamän. Fan, han har spelat 3 minuter. Jajamän. Och gör assist. Nej, ser så bra ut. Ska han vakna också? Fan. Frågan om alltså. Vad är det för jävla lag? Nu. Nej. Alltså. Det är Taha i mitten här med en liten aktion. Släpper i rätt läge. Zeidan förlänger bara. Det är fint gjort av Zeidan. Mycket bra. Att på så lite speltid och borde ha dåligt självförtroende. Ha sinnesnärvaron och bara peta den vidare. Bra gjort alltså. Harmoni är nyckelordet. Varför spelar han inte Thelin där? Eman Markovic och Tronsen byts in. Sebastian Eriksson och namnet Olsson då byts ut. Nu ska det luftas. Ja, men att inte Sulle får komma in, Kalle. Ja, det är svagt. När Sigurdsson får 4 bajar runt sig, tappar bollen och flippar på koffer. Då mår man... Oj. 5-0 Göteborg. Såg man inte komma. Nej, det gjorde man verkligen inte. Hur så går de här matcherna idag? Alltså, jo, tre mål fler än AIK nu då. Ja. Alltså, AIK var igår. Kan vi prata om något annat idag? Men de är väldigt tydliga med att du har planerat fint när du har valt vilken dag du kör watch along och sånt där. Igår, jag hade jättegärna kört igår. Det var också det som var planen. Vi planerade de här två dubbelsändningarna innan jag fick mitt C-mål-schema och kommenterade matcher. Igår satt jag och kommenterade Juventus Lecce och Hellas Verona Inter. Tror du eller ej? Men jag hade hellre suttit här och sett AIK spela 0-0. Nej, jag skojar. Det var roligt att kommentera. Hur såg Hien ut då? Hien var usel. Ja, var det? Faktiskt. Vad blev det i matchen? 6-0 Inter. Ja, det var 6-0. Han hade det kämpigt på kontoret, får man nog säga. Torino har dragit tillbaka budet. Ja, det får vi se. Även byten här i Peking då. Vito Hammarhaj in och Jaja Kalli in, ut med Eido Kaseni. Mm. Och så kommer lilla Nalic in här också. Det är dags för Nalic. Han har ju blåklocka Vito efter den där smällen. Var det mot blåvitt eller? August. Så ja. Det är 20-millimannen. Jag frågar The Great. Vad står det? Svar. Ingen aning. Slutat räkna. Ja. Vidrigt beteende faktiskt, om vi ska vara helt ärliga. Nej, men det är välförtjänt. Vad är det? 18 av 18. Mm.
Säger du något där borta eller? För jag har slutat lyssna på dig för länge sedan. Det är inte lätt när sanningen kommer. Du kan göra något eget jävla program. För det ni pysslar med är något annat än det vi andra pysslar med i den här hela serien. Alltså det är bara att dela ut den där pokalen. Vem, är det motion till förbundet? När har de årsmöte? Men... Blåsa av serien, börja om. Ja, ja. Har ett lag liksom vunnit de 10 första matcherna, ja, då, blåser vi av. Och Malmö har ju vunnit de 10 första. Det är... Nej, men fattar ni att vi har spelat 20% av allsvenskan efter ikväll? 20% färdigspelade. Malmö har inte ens tappat en poäng. Alltså vissa lag kommer inte ens komma upp i 18 poäng. Nej, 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 nej. Och det har Malmö på 6 matcher. Ja, alltså jag är orolig för AIKs 18 pinnar. Nu kommer han, Kalle. Nu kommer han. Är det dags för Sulle? Han är på väg in här när som helst. Svanen är alltid bäst på krydda siffror. Vad har jag kryddat nu då? Sulle. Jag har inte kryddat jävla skit. Det stämmer att de har 18 av 18. Ja, eller hur? Det är väl ingen fel på de siffrorna. Nej, då du. Vad skriver Jocke Hanna? Nej, men det är inget. Ja, det är inget som ska ut. Nej, det är inget som ska ut. Det är inget som ska ut. Det ska absolut inte. Jocke är glad, ja, kan vi konstatera. Han är nöjd med tillvaron. Han mår bra. Ludde i chatten saknar Jossi från förra säsongen. Jag med. Som sagt, ni passade på och nu får ni äta. Så är det. Helt rätt. Nej, alltså, vet du, vi äter inte, vi svälter. Alltså, vi svälter. Det var så länge sedan jag fick äta nu så att det liknar ingenting. Jättegott. Vad åt du inför det här, Josip? Jag åt faktiskt... vad fan åt jag till lunch idag egentligen? Har du bara käkat lunch? Nej, blir jag en dubbel whopper på BK. Jävlar! Ja. Gamla stan BK eller? Mycket sunkig. Har ni tagit över showen? Jag måste har du fått sådana här kuponger hem i brevlådan som du använder också? Nej. Det var sådana här BK-kuponger ibland. Det var faktiskt min kollega som gick ut på lunch. Och frågade, som bjöd? Som skulle dit och så frågade om vill du ha någonting från BK. Dubbel whopper tar jag gärna. Så sa du, ska jag swisha? Och sa, nej, det behöver jag inte. Nej, jag har faktiskt inte frågat. Det är väl helt rätt. Ja, vad fan. Det är väl typ taco bar och BK som finns i Gamla stan där man kan äta lunch på. Ja, om man inte vill ha någon riktigt svettig wrap från Coop. Ligger inte Vappan kvar där? Ja, dit går jag inte om jag ens får pengar. Fan, har du smeknamn på Vappiano, Kalle? Ja, men det är svagt. Vappan. Vappan då. Vappan. Är det din favoritrestaurang? Nej. Vappan. Nej, men det var... Det ligger så fint till i Gamla stan där. Nej, jag bodde på Götgatan mitt emot Skatteskrapan. Ja. Närmsta pizzerian var Vappiano. Finns ju också 8 andra inom 50 meter. Och man får välja. Ja, jo, men det var krypavstånd. Det var klassiska pizzeria Pingvin på... riktigt äcklig. På Ölandsgatan. Nej, fan äcklig den är. Helt fantastisk. Den har jag också bott mitt emot, för jag bodde på Ölandsgatan 44 mitt emot. Vad har du för topp 3 bästa pizzor runt omkring dig? Okej. Du är nere i Jönköping och jobbar där. Alcamo. Alltså, Svanen kör diet här. Ni kan inte börja snacka pizza nu. Alltså, jag ska ju droppa de 3 bästa pizzorna på Söder. Nej, inte bästa. Inte bästa. Jag kan droppa de 3 bästa Bärbels-drinkarna. Vi måste smala om lite. Ta topp 3 bästa pizzerier, Skanstull, upp. Gång Allhelgonagatan. Ja, men det är vad fan heter de? De har precis flyttat, eller de flyttade in där för något år sedan. De låg i skrapan förut. Dahlins prilla med lilla urlappningen här nu. Snackar inte skit om Vappan. Bra där. Ja, men Vappan. Jo, men man fick ju bestämma vad man ville ha på där också, på Vappan. Det var Vappan. Ja, ingen folk. Det var helt fantastiskt. Folk där. Du brukar säga någonting. Ja. Vet inte. Nej, men när man var pappaledig, rullade in med vagnen och så kunde man få en starkare lunch med ett sovande barn och en bättre pasta. Det är fan. Men det finns ju bara en bra pizza på Söder där i området. Med gula kortet, din lagkapten. Nej, aj. Jag också honom i. Ja, man kan få rött. Ja. Och bara vi vinner, då skiter jag. Du har 0 poäng va? Som jag bindlar honom så. Och han får ju 2 när han har ju spelat över 60. Nu kommer Bayern. Nu. Nej, kom inte bara för där är Jesper precis i planens. Men det är ju Patsy. Det är väl bästa pizzan där. Alltså Patsy. Patsy mycket bra. Ja, mycket den bra. Den är trevlig. HV sen... Wallmark hälsar om att vi hörs på Mixler ett tag för han ska fixa lite grejer. Han ska gå till Vappan. Vart så jävla suger på Vappan. Rött kort värnet är det den här jävla Grozdanić då tappar jag det. Och fan, det missade jag här. Men det kom nu tror jag. Det kom nu. Där kommer det upp. Det är Netinho. Ja, såklart att det är Netinho. Fan, det är någon som inte ens rör sig i BP här. Man ser bara magen alltså, Evaldo Netinho, men alltså då tänker man ju att nu är det dreads och det ser ut som Wagner Love liksom. Mm.
Men han har ju ett så obrassigt utseende så det liknar ingenting. Ja, Men okej, rött kort då på Värnet. Kanske blir lite match där. Netinho går rykten om att han har Asado i Nässjö nu 22-0. Så att det är nu kommer reprisen här. Ja, det är efterslängen där va? Oh. Eller nu går vi. Kör lilla trampet. Nu går vi. Ett till dåligt inlägg. Ja, jajamän! Och han tappade! Oskar Jansson, målvakt! Det får man lov att säga. Jaha. Nu ska Sulle in. Nu kommer han. Berg och Norlin ut, Karlstrand och Sulle. Kalle, vad ska vi göra nu då? Är det Holken som väntar? Stilla nerver. Holken. River allt. Lite irriterat att inte Sulle fick binden där direkt faktiskt. Jävlar. Oj. Slut på bärs där ute. Det blev vansinnigt. Ja, slut. Gett bort all bärs. Oj, har vi skada i Malmö? Ja, jobba skada. Kollision. Ja, det är Zidane. Rydström knyter näven. Nej, fan. Nej. Nej, inte Zidane. Fan. Upp med dig. Men är det någon som kan bli skadad, är det väl han? Ja, men fan. Sean, våran gubbe in i spel och Ilunga ut med Gravius och Wallin. Sean går in med fem, när det står 5-0. Det är ett statement. Är bärsen slut, Kalle? Ja. Du sitter en skiftnyckel på den andra kylen. Så att, det är bara lyfta den, ut. Den kan du bara lyfta bort. Ja. Det är 0-0. Det finns ingen alder. Det är 0-0. Men det är också avgå. Bye. Men spring upp till Suellen då och hämta en kall. Tre snabba på Sue. Lilla en liten underberg på det. Ja. Öka takten sista 22-14. Det var en sån varsin igår faktiskt. Underberg? Ja. Det var därför det blev sent. Så, jag var ändå i en karaktär och gick ändå vid 12, kvart över 12. Ja, Kalle och Tapper. Ja, Kalle. Tapper, ja, vi såg inte Tapper igår. Nej. Ska inte blanda in honom i någon bar. Jag såg. Kalle, vilken jävla bortvändning. Och så kom det där. Sen kom det där. Alltså, repris tack. Repris. Snälla Josip. Alltså, snälla. Men apropå Alcamo i Jönköping, har du varit på Savoy? I Stockholm. Söderna. Oj. 10 baljer på matchen. Ali då helt. Aj, Oliver. Det är sjukt att vi har alltså 4 matcher igång. Vi har fått se 10 mål, men det är bara 2 lag som har gjort mål. Det är sjukt ju. Man tror det skulle bli minst 4 i Peking idag. Ja, men vilken spännande kväll vi har. Zidane med hockeyassist, Nanasi med assist. Ja. Det är bra. Ja. Bra byte. Nej, men sen då framme mot söndag. Malmö Gnaget. Yes. Fan om man ska boka tvätttid på söndag. Va? Har inte jag någonting då? Ja, jag är det watchalong då igen? Nej, det är det inte. Det är det verkligen. Det är det inte. Live from nämligen, med Svanen och Spången själva. Vilken mörk watchalong. Josip på länk. Finns du inte? Nej, Josip är med på länk hela programmet, men bara på mute. Man får bara se hans leende. Alltså Spångens blick igår när du ringde in. Ja. Alltså. Vad fan vill han nu? Fan vill han nu då? Tycker inte prata på. Fan vill han nu? Vansinnig. 5-0 Blåvitt. Bra. 5-0. Tapper igår. Malmö. Hela studion mår så jävla dåligt. Vilka är era topp 3 glassar? Jag tycker om det. Ja, men det är det som är jobbigt idag. Att ingen är riktigt lack. Nej, det är Råstedt snart. Ja, men nu är ju Bajen det bra. Alltså, ja, förutom det där då. Men det är ju sett betydligt... Han pallar inte. Alltså. Han skiter den bara. Ut dig själv. Nej, men det är ju sett... Vad är det de säger? När vi själva har boll så kan de andra inte göra mål. Så har det väl sett ut här i andra. Ja, verkligen. Mm. Verkligen. Byte i Malmö också. Penja ut, Levicki in. Kör han hem eller? Och väntar ju på lilla AC-bytet. Ja, 1,3 sekunder. Tog bytet från att skylten gick upp. Så det är ändå helt okej. Snabb van. Ja, trött. Är det topp 3 snabbaste byten som har skett i Allsvenskan? Faktiskt. Där åker han. Nej. Jag tror det skulle vara Penja. Ost. Nej, där satt han i bilen. Ja. Där rattade han iväg. Ja, han har försvunnit redan. Ja.
Han har försvunnit. Han ska på samma underberg. Han ska på samma Asado som Netin. Ja, exakt. De har ju synkat det där. Har du rött runt timmen där så tar jag bytet och signalerar vad. Muchachos. Men kör en restaurang alltså. Etage. Kör en restaurang. Vem? Netinho. Nej, nej, nej. Asado, det är ju bara sydamerikansk grillfest. Ja, jag tror det var en restaurang som var en Asado. Jaha, nej, nej. Ja. Nej. Inte vad vi vet i alla fall, men det hade ju varit någonting. Det är en idé. Asado i Värnamo. Där har det varit något. Fan, vilken mäktig. Asadoren. Asadoren. Ja, fortsatt 0-0 Värnamo då. Ja. Alltså, kramp i 70:e. Den lovar inte så mycket låret. Kramp i 70:e. Ja. Han har inte kört försäsongsträning med Rabi. Paus. Nej, det har han inte gjort. Det har han inte gjort. Men nu är det ändå hyfsat bra frisparksläge här på Värnet. Oj. Grozdanić eller? Hittar de en tuss och lägger upp den på den här planen eller? Ja, ja. Hur ser planen ut? Ja, men den ser ändå helt OK ut. Ah, okay. Ja, okej. Har vi liksom spelat på den för den nu? De kör den här, lägga grön färg på mattan. Bergis skriver att du ska säga något kul, Kalle. Skit på dig, Bergis. Men det var, har du någon idé om något kul? Det blir en block. Ja, men det var lite kul. Det var ett kul skämt som jag läste i chatten. Det var någon som sa att du kan köra wash along nere i tvättstugan. Göteborgare. Det fanns göteborgare i chatten. Alltså. Bussanello, är han utbytt? Ja, det var väl Olsson in. Olsson. Han hoppas bytet skedde innan. Oh, det var på efter håret. Minut 60. Det är på håret du. Jag tror ju att han blev ju tyvärr utbytt. 60 står det. Okej, förlåt låret. Det var ingen kramp. Det var något annat där. Han är fan lindad. Det är slut här. Det står ju 59 spelade minuter på Fantasy på Bussanello. Nej. Att inte Rydström har den fingertoppskänslan. Ja, alltså där måste vi nästan ta ett snack med han. Ja, ringa nästa vecka. Kommer han in? Det får vi fan ta alltså. Kommer han? Alper. Alper. Där har vi dem, Bayerngrottan. Så jävla legender. Det här är TikTok-brigaden i Bayern. En lugn. Bayerngrottan, de rör vi inte. De är... Sorry. De här var, det var medelålder 7, så det var TikTok-brigaden 100%. Fan alltså. Ja, men att han bara får... Rydström, snälla Rydström. Alltså snälla Rydström. Låt han spela 60. Hausner in för blåvitt. Stänger vi och låser för idag. Nej, kom igen. Fan, att man inte ens kunde få det alltså. Han noppar ju Arnor. Noppar. Ja du, de ögonbrynen. De, ja, de är noppade. Perfekta, ja. De är perfekta. Flandy är ju rätt på det här i chatten. Spelade bara 59 minuter. Man måste spela liksom över 60 spelade minuter. Han klev av efter 49 eller 59 någonting. Så det är fyra pinnar på Bussanello. Ja, det är fyra pinnar. Där tappar vi liksom nollan på det. Rydström, det här kan bli kostsamt för dig. Vi kanske aldrig mer ringer honom. Det kan vara bojkott. Vi ringer, men vi kör den på engelska. Bara engelska. Men Rydström, ja. Straffar honom på så sätt. Det tycker han inte om. Hello Henrik, you are coach at the continent, right? Yes. Yes. We go I out. Am. Så. We go out in second half and we do a better half. And we go clean. And we go clean. Okay boys, so let's go. Let's go clean boys. Let's go clean boys. Let's go, let's go. Och Peña bara, yes. No, not right now. Han började tänka på andra. Coach is still season. Can go. Fan, Bayern är inte season. Så spetsiga som de var i första. Det är inte Norrköping heller. Nu rycker han. Nu rycker han, Musti. Nu går det. Och så är det bara släppa ut den där på Tao. Nej, han är väldigt den är okej, okay, men man vill ju se Tao trolla där i så fall. Ja, faktiskt. Ut med den. Ja. Snack om lyft för Tao och gå från Helsingborg till Malmö. Lite annorlunda start på den här säsongen. 6-0 Bayerns damer, Kalle. Skojar du? Nej. Jävla succé. Alltså där, Bayerns damer, där går vi rent. Helvete vad bra de är. Ja. Jaha. Nej, lugn nu. Nej, men det... Kolla nu Bayern här. Trycker de på lite. Nu kommer de här. Oskar Jansson. Oskar Jansson. Målvakt. Plocka ner. Galna inlägget. Jag känner att jag måste ha mer fokus nu på Platinum Cars Arena. Ska vi köra den matchen på alla apparater istället? Det är bara där det är lite action här nu. Sen har vi ju Värnamo BP, det får inte glömma bort. Också 0-0. Men Bayern gör en bra andra halvlek ju. Nej, men kontrollerar ju hela matchen. Ja, men vi har inga farliga chanser. Överhuvudtaget.
Sölle, nu kommer han. Rörde han bollen eller? Ja, ja. Bra läge. 7-0 Bayerns damer mot Kalmar. Oj då. Sölle har kommit till en bra läge. Sölle var helt sanslös touch alldeles. Och vilket avslut. Vilket avslut alltså. Guargis för helvete. Fy fan, då där har inte landat än alltså. Ute på Avenyn och sådär. Satellit med Ted Gärdestad vi går ut på. Ja, herregud alltså. Uff. Kommer han tillbaka till Malmö? Nej. Han får gärna stanna kvar. Ja. Nej, jag tror faktiskt inte det. Oj, oj, oj. Nanasi. Nu smäller det igen. Oh. Men det är sjukt att ni har gjort 5. Kristelin är alltså poänglös. Det är sjukt att Isak är kvar på plan. Det är det sjukaste. Det är för att Rydström men det har mest om... sjukaste är att han har 0+0 på 5. Nu kommer Bayern. Nu kommer Bayern. Nej. För mottagning. Det är ingen dum boll alltså. Det är inget dum. Kalle, vill du ha Hansen där eller? Jag vill ha målet. Kommer Ortmark in? Då är det antingen mål eller rött. Då vet man att nu brinner oss Tapper. Nu säger ju Tapper, just i detta nu säger han, inte Ortmark. Det är inte hans gubbe. Nej, det... Kliv. Kan inte kliva på Jesper Sisa, alltså. Kolla på den eleganta spelaren. Elegant prislapp när han gick från AIK också. Nej, men hallå. Vad gör han för någonting? Ska de bara vänta på bollen? Ja, Pogga, ska det bli 7-0 annars får ni gå hem. Dalins Prilla har en fråga till dig, Josip. Ja. Läge att bryta kontraktet med IKT nu? Den här måltorkan är inte acceptabel. Jag tycker det är under all kritik. Ja. Alltså. Det någon måste avgå. 5-0, 0 mål, 0 ass. Konstaterade väl det inför matchen att någon måste avgå i Malmö? Ja, det får bli Isak idag. Jag tycker det är under all jävla kritik. Läktaren faktiskt. På söndag, va? Om han ens är välkommen in. Kan bli att han hamnar under läktaren. Där är det bra rave. Ja, okej, okay, bra. Trippelbyte nu Varberg. Oj, att det inte kom i paus är ändå otroligt oblåvigt. Oh, nära 6-0. Cisse ut. Ortmark in. Nu tänker de till också i chatten att Gnaget kommer ha en dag mer vila, va? Det kan spela in. Nej. Hitta Sigge. Nej, men vad är det för passning? Sigurdsson kommer ju så fint där på vänsterkanten. Nej, men att den här hammarhajen har vit då bara på ryggen. Alldeles för långt. Det är Fennegård av Hesselink. Men det spelar ingen roll. Alltså. Du är inte så pass bra att du kan köra en artistnamn. Det är för att han ska kunna spela med Brito sen. Brito och Vito. Vito med det Brito. Åh, vad svagt. Är det Totte Nyman? Kalle Råstedt. Nej, lite mer Kalle Råstedt, inte så jättemycket, men Peking vi har gjort 1-0 mot Bayern. Jag firar ju för att jag har Nyman i mitt fantasy-lag. Har du det? Ja, ja. Liga IFK. Du också? Nej. Klubben Vego. Oj. Första jävla chansen i andra halvlek. Kalle Råstedt, kan vi få vem en... Vem som tappar den? Kan vi få en instant känsla, Kalle Råstedt? Hur känns det nu? Kalle, för helvete. Kalle vill ju kolla fan på Premier League istället. Är det inte du som rattar den där? 10 minuter kvar, allt kan hända. Kalle vill ju kolla på United för helvete. Men vi konstaterar... Min lur dog. Här har du en slant till den. Jag kan streama upp den så länge. 6-0 Englanda! Och Gvent skyllar in den. Jaha, det smäller på sina håll. Alltså, Blåvitt med 6-0. Var inte i den här omgången i fjol som Degerfors torska borta mot Elfsborg med 6-0? Eller hemma mot Elfsborg? Fan, om det inte är på dagen med 6-0. Alltså, till och med. Det vore så jävla sjukt. Chatten, kolla upp vilket datum som den matchen var. Men det var ju typ... De inledde ju med 6 raka torsk. Mm. Och den sjätte var ju typ Elfsborg hemma. 6-0. Elfsborg Degerfors 2022. 1 maj. Ah, det är fel på tre dagar. Men det måste... omgång 6, eller hur? Ska se. Och det här är omgång 6. Det var... Fan Josip, nu kom din favorit Seido in. Åh, Patriot. Patriot. Åh, Patriot, hur var det? Åh, jag lovar dig Patriot, han kommer göra minst 2 mål. Jävla Patriot alltså. Oj, kolla. Just det, jag måste upp med den här då. Nej, jag kommer fan inte ihåg vilken omgång. Skitsamma. Men det var nästan på dagen. Sjukt. Riktigt, riktigt sjukt.
Oh jävlar. Nu ska vi se, jag ska försöka få upp den där, ja, precis. Det kommer. Kalle, vad händer i matchen då, Kalle? Nej, inte så mycket. Det är... Jag blir så jävla besviken. Det... Kurtulus med torska duell mot Nyman. Ja, ah, det noteras. Ah. Vi har just nu MFF 18 poäng. AIK, DIF, Bayern också 18 poäng. Det måste vara onödig fakta. Avdelning onödig fakta. Ja, total gåsutsfakta. De där faktoiderna är totalt onödiga. Titta siffrorna liksom. Kalle, faller ju du på och Markus. Sändningen. Kalle, ja, den klipper du. Så kolla. Vad sa du? Dundergud. Nu kommer han in och gör en mål eller tar rött. Alltså, ja. Det är inte långt ifrån det röda. Den här, kolla tacklingen nu som kommer från Ortmark. Kalle, du klipper ut det där segmentet Malmö 18, alla andra. Nej, skit i det, lämna det. Det kan du klippa bort. Kolla det. Ortmark, alltså vilken dålig. Älskar stor kung. Ja, stor kung. Oj, nu agerar Marti. Oj. Erabi, Kralj och, vem är det mer? Majed. Är det ett kvadruppelbyte? Besara ut. Galna Kralj ska in. Nu jävla blir det åka av. Det var sjätte omgången. Vad sjukt alltså. Fan, ja. Vi snackar alltså 368 dagar senare så gör de det igen, Degen. 06, rätt upp i. Just det, hej, räkna med BP. Ja. Stockholmsklubbarna tillsammans är före Malmö. Så det faller det enda gången. Det finns ingenting att klippa ut. Tillsammans är vi starka, just. Ja. Tillsammans är vi jävligt starka. Stockholm är enade. Det är den enda gången BP har blivit inkluderat i någonting. Stockholm och BP är också Stockholms. Jag skulle ha nytta av BP den här säsongen. Alltså. Jag visste det. Hur fan alltså. Vad har vi här då? Det var någon som skrev något kul i chatten. Det smattrar i chatten. Ja, jävligt roligt att många är med oss. Det låter som en skurk i Tintin när du garvar, Josip. Vad menar de? Det är antingen det eller det här lite mer skrockande så här östermalmska överklasskrattet. Det är mer den här liksom nere i mellangärdet så. Totte Nyman på 81 allsvenska mål för Peking. Noterar vi. Mm. Det är närmast Gunnar Nordahl där. Ja, verkligen. Lite deppigt att Nordahl inte nådde över 100. Ja, stanna på 93. Ja, då har Bayern läge. Men det är ju ingen Henok Goitom. Hur många har vi som har nått över 100? Har vi liksom någon i modern tid som har nått över 100 mål i sin klubb? Alltså Goitom gjorde ju 100. Gjorde han det? Ja, i sista matchen. I sista matchen mot Sirius nickade han in 100. Det var dock det är viktigt inte att säga 100 mål. Det var dock inte 100 i allsvenskan, men det är 100 mål i AIK. Ja, men jag tycker allsvenskan. Och då har han ändå varit där i, då har han varit där i tre olika sessioner och kom ju ändå ganska sent till AIK. Helvete, lägg dem. Det var 27-28 när han kom första gången där omkring. Exakt. Och sen stack han ju iväg en gång. Två gånger. En gång. Två, va? USA. Det var det i USA. Ja, och han var också i Spanien. Just det. Men gick han inte från Spanien till USA? Ja, han har ju som lämnat en gång och kommit tillbaka. Ja, det är väl Nabbe som han lämnat två kolla gånger. Kolla nu, Sigurdsson. Oj. Nu rosar det. Nu rosar det klass. Anor. Släpp. Kolla. Spelar den en till då? Aj. Vilken sopa. En till. Det är inte över än. Där är vi. Där är vi, nickar ner. Så och där smäller det. Och där är vi 2-0. Kalle Råstedt, vi lider med dig givetvis. Det är tråkigt att se folk ledsna i sig. Det är det. Men jag lider inte för Bayern, jag lider ju Kalle som person, så är det, såklart. Så är Kalle är en fin person, det ska vi absolut stryka under. Bayern mår man ju bra av oss. Henok har lämnat två gånger. Okay. En gång efter säsongen 15. Nej, vänta nu fan, det blir svårt med matten. Wikipedia brukar funka. Var i AIK mellan 2012 och 15 och kom han tillbaka från Almeria och sen så kom han, sen gick han exakt i Getafe och sen tillbaka till AIK 2017. Så han var borta en vända. Ah, okay. Kalle, tar in några informationer nu om Goitom eller? Skriver du ner det här så att du har mer i det resten av livet? Kalle, hur är känslan i Bayern-leden just nu? Kan vi få lite med en instant reaction här då? Det är tomhet, förstår vi. Hela stan frustration. Står ju på ett jävla bäverbo. Det är ungefär så skulle jag gissa. Nej, men alltså det... Vi har en... Är det myten om Marti eller är det JJs två senaste fönster som inte har levererat? Det är väl... Ja. Liten kombo, va? Vi har en hälsning från Thomas Wilbacher rakt in i direktsändning. Sifuentes! Yes.
Ah, nu mår han bra. Nu mår han bra. Nu mår sitt han bra. Ner. Men hur många, vadå, poäng, det, hur många är, poäng har Gnaget? Är det inte läge? Hur många poäng är det inte läge att ställa lite frågetecken runt Marti eller? Jo, men frågan är om det är mot Marti eller om det är mot att han inte har fått materialet att jobba med. Det är Marti 100%. Jag skulle också säga det. Ja, alltså. Det är det. Varför? Berätta för mig varför. Titta på den här truppen och säg att de tror på det han säger. Ja, men berätta för Marti att han ska tro på den truppen han har fått. Men vad ska, han kan ju bara vidarebefordra det budskapet. Han, de tror ju inte på honom. Det finns ingen där som vill göra som Marti säger och det är därför det ser ut som det gör. Hur, på riktigt, hur? Vadå hur? Men hur, vadå inte ja, men tro på det? Ingenting klaffar ju. Alltså Bayern kan inte se ut nej, så här från inte... en säsong till en annan. Bara sådär helt. Ja, jo, man har tappat någon enstaka här och var. Men det är fortfarande all organisation. Och det var BP! Hallå! Vaknar du? Stockholm lever! Stockholm lever! BP, BP. BP, bäst i stan. Ja, det får man den konstatera. Den är riktigt sjuk. Vet du vad som är så sjukt också? Det är som deppig fantasy-minut. Alltså i 83 tar min gubbe Grozdanić gul. Och släpper in den. Och sen kommer Ricci Omorova, AIK-produkt och gör mål. Det är nog starkt av BP att åka hemifrån Värnet med tre pinnar så som det ser ut nu. Det är 2 minuter kvar på ordinarie speltid. Man gillar också chattkontot Supergudrun. Som är inne i YouTube-chatten. Som alltså inte har sagt ett ord. Vad jag har sett hela sändningen. Men kommer nu inte och kör. Inte aldrig sett. Nej, aldrig sett. Och kör nu. Vi är bäst i stan. BP. Gudde. Ligger i vassen gör de BP. Kommer han. Magic Mike. Alltså. Ja, där får vi kanske pudla lite. BP skulle vara den givna slagpåsen i år. Det har de ju visat motsatsen på hittills. Jo, eller? Det är också ja, men de har ändå 3 vinster nu. Långt Älvsborg kvar borta. Alltså. Det är långt kvar alltså. Det är långt kvar. Ja, men hittills. Ja, de har ju 7 pinnar. De har ju 7 pinnar. Ja, det är 7 pinnar. Sig just nu på 9:e plats. Noteras också att vi tippade ju lite hur det skulle gå innan Allsvenskan drog igång då. Vi har exakt motsatt på allt förutom Malmös kross. Ja, man bara vänder, alltså. Man bara vänder på tabellen. Vad ska jag göra med den informationen då? Blocka den här jäveln ska jag. Gör alltså Bayern just nu. Där har Blåvitt vunnit. Där har Blåvitt vunnit, ja. Det är stora siffror. Ja, nu är det helt kväll i Vasastan. Ja, det är otroligt. Alltså, nu... William och Alexander kan ju unna sig en kall idag. Ja, det kan de faktiskt det göra. Förtjänar det, alltså, är det några som jag unnar, för de har vi ringt ett par gånger. Otroligt trevliga. Man märker att de jobbar jävligt hårt och det har varit tungt. Och de har fått ta över liksom, med en vecka kvar till Allsvensk premiär. Jag har ömmat lite grann för dem. Så att jag unnar dem verkligen. Lilla utskjutet idag på andra lång kanske. Vilodag imorgon. Ja, det kommer det andra lång är lite mer guys. Blåvitt håller sig till Vasa. Kanske John Scotts på avenyn. Aj. Ovanvåningen. Det kan bli ett jävla tryck. Jävla skitställe. Vad sa du, Kalle Nilsson? Det är karaoke ikväll. Ja, Jocke Hanes. Nä, piper ner till Sing Sing med 3 kallar. Marcus Berg bjuder på tavlo. Har du något med Joel Alme? Men bara för att vara liksom tydlig då, nu när Kalle Nilsson gillar att presentera fakta och sånt, så vill jag bara trots 6-0 Blåvitt konstatera att de är understrecket. Bara så att vi har det liksom. 6 spelade omgångar understrecket. Varberg är jumbo, lika många poäng som Blåvitt. Sen vad som händer precis ovanför där, det behöver vi inte prata jättemycket om. Det tycker inte du är väsentligt. Upplyftande. Nej, det är totalt oväsentligt vad som händer precis ovanför. Det har hänt någonting kring kvalplatsen idag. Det är ingen lag som har förflyttat sig. Jag vet inte. Upplyftande Bayern-fakta. Det är alltså första gången som Bayern förlorar 4 raka bortamatcher. Eller matcher. Bortamatcher. Sedan 1967, om detta står sig. Sifuentes Bayern. Ska de göra mål i alla fall eller? Nej, inget sånt. Jo, nej. Mm. Jo, där kommer eller? Det. Där ringer det. Oh, där. Nej. Oh, Hörna. 6 minuter tilläggstid. Inspark fick du av det. Nej, tung kväll för Kalle Råstedt. Vi konstaterar att alla som har suttit i den här Bocholong-studion har haft ett lag som man har tittat på samtidigt. Så är det bara Josip Ladan som har vunnit. Ja, och Kalle Nilsson. Ja, och Kalle Nilsson. Ska vi inte dra bort ankaret här inne. Ah, det blir kul nästa gång när ni kör Kalle och Josip själva då. Ingen annan vill komma. Ingen annan får komma. Superjinxen. Så kommer det ju definitivt. Har vi Davva på borta sektionen? Nej, det var en ledsen jävel som såg ut som Davva. Det var inte han körde fisten då. Vart är han där någonstans? Davva. Nu gäller det att vara snabb med blicken här. Men vi har ju badges in.
Ja, badges in på räcket, det, givetvis. Det, ja, givetvis, herregud. Alltså, man, det är ju automatiskt. Och där är mycket bar överkropp. Ja, det är inte bra. Alltså. Ja, det är så lätt. Där var matchen slut. Nej, den är inte slut. Göteborgsklacken borde ju också joina rivstart. Det är någonting vi de har slarvat lite. Borde promota för dem. De har likt laget slarvat lite för försäsongen, får vi lov att säga. Men... vad tänkte jag säga? Nej, det var ganska lättade blickar på blåvittspelarna, du. Ja, det är lätta steg ikväll. Ja, det är ju utskjut i kroppen. Ja, det är... Och blickar. Men för, kan man unna om det då? En del sjukskrivningar imorgon på vissa arbetsplatser. Det är sådär som gör mycket med stämningen i laget, va? Ja. En seger, man ska fira segrar, Josip. Ja, ja. Man är för fan fortfarande näst sist i tabellen. Jo, men man det är sånt som kan göra att man går över det där strecket. Faktiskt. Jag minns ju när jag spelade i det mest framgångsrika och bästa innebandylaget genom alla tider. Då hade vi en legend, Conny Westerlund, bäst i laget. Även Råsunda IS-legend. Nej, men jag har en poäng här. Okay. Oj, nu är det debut här. Samuel Kotto kliver in för Malmö FF. Tahali går ut. Bra namn. Samuel Kotto, alltså mittback från Kamerun. Ja, jag tycker Stoffers story ska bli intressant att höra faktiskt. Ja, mäktigt. Han hade ju en teori, han fuskade alltid på försäsongen och sa guld vinner man inte i spåret, det vinner man på krogen. För det är så man bildar lag. Ah. Så kanske att Blåvitt ska sikta på en liten utskjutning. Vi är på någonting här i studion. Ja, jag tror faktiskt. Du har ju upplevt det också. Ja, det funkade ju för oss. Jävlar. Bayern. Straff Malmö. Straff Malmö också. Nej. Martin Olsson fixar straff. Är det Christer Thelin? Kan det vara. Är han kvar på plan? Kan vara kvar. Vad gör Rydström? Lasse Nilsson fixar. Där är David Olsson långt ute och fläktar. Aj. Ah, det är inte så mycket att säga om den straffen. Kotto tyvärr. Kanske får ta den. Kan bli, hoppas. Cornelius. Nej, men det är ju klart det är Kiss. Derek dundrar in. Sebbe Nanasi. 3+1 på den grabben. Men är han utbytt eller? Kan vara utbytt, va? John Doe i chatten kommer in med lilla anekdoten att han har Conny Westerlunds autograf. Stort grattis. Stort jag fäster den kommentaren. Ja, gör det. Sebbe Nanasi kliver fram och... Strand! Ja, jag mål. 6-0. Nu åker Strand ut också! Strand! Är det Rödingen till Tifo-gruppen då? Jajamän! Nu kommer Rödingen! Drömkväll, torsk 2-0 en röding till Tifo-gruppen. Och ingen bärs i andra halvlek. Vet ni vad vi måste göra när Simon Strand tar ett rött? Nej, det blir måljingel. Otroliga måljingel. Vad gör Simon Strand här? Alltså dina mentions ikväll, sa ni, va? Rest in peace. Får man smaka en sån där liten grann? Ja, jag har hur många snusos som helst här. 4 stycken. Skulle det kunna vara så att man ringer Marcus Tapper på slutvissla? Ja, vi får se. Jocke Hanes lär väl också vara sugen på för airtime. Många som vill ringa. Ja. Och där är en törstig liga i bild. Ja, ni ser själv. Simon Strand på parken. Det är alltså varnad 2018, varnad 2019, varnad 2020. Utvisad 2021, startade 2022, utvisad 2023. Han har alltså blivit utvisad de två senaste gångerna han var på den här arenan. Det bara så kallad hemma. Kortgaranti. Det får man lov att säga. Det bara stanna hemma nästa gång, Simon. Ja, det får vi nog konstatera. Kalle Råstedt, instant reaction. Nej, det är inte svinkul just nu. Det är Bajens damer däremot, jävlar vad de tog upp. Vilka möter ni nästa omgång? Mjällby hemma, tror jag. Vem får täcka upp för Simon Strand då? Alltså chatten hälsar att du får gå hem om du vill, Kalle. Nej, man måste vara kvar. Freddy satt där och böla igår. Älskar chatten. Jag gick ut när sändningen var klar. Men fan, plocka ut. Det blir väl Joel Nilsson, eller? Alltså jag skulle inte banga på att flytta ut... Kurtulus på högerbacken och flytta in just Pinas. Det, jag tycker inte Pinas har varit dunder som vänsterback senaste matcherna, och han gjorde det förra året brutalt bra som inneback. Och så flytta in testa Kralj på vänsterkanten som vänsterback. No. Why not? Sen kanske, om vi har tur, så får vi så se. Så blir det två matcher på Simon Strand. Så ser vi samma trea längst fram som vi har kört någon annan match i år. Nej, det är känslan total... Är ju, nej, det är ju jävla ju... tråkigt. Ja, det är kvartsamtal garanti. Ja, det är... Det är bara kvartsamtal som kan lösa det. Och det är öppen träning i helgen. Den kommer stängas. Den är stängd. Den är numera stängd.
Martis stängda träning. På lördag 10.30. Lördag 10.30, då har folk också hunnit få penja promille i blodet. Alltså det blir inget bra det där. Ja, det måste stängas. Undrar om hon kommer 10.30, damen på Dickens. Mm. Ja. Lägg en kaka utanför Dickens och drar raka vägen till Årsta. Där är det slut. Peking 2-0. Bayern. Peking med 2-0an. Bayern dessutom med ett rött kort. Virvel noterar i chatten också att Filip Sidklev 3 raka nollor. 18-åring. Oskar Linnér får nog sitta kvar på den här kvisten ett tag. Det får nog göra. Det var den säsongen. BP har Göteborg hemma. Kalmar borta. Varberg hemma. Är det 6 pinnar? Kan vara. Varberg slår dem garanterat. För det är fan bland det sämsta jag sett idag. Fan, vilket dåligt lag. BP bäst i Stockholm efter 6, 7 och 8 omgångar. Ja. Engelen. Lirim Gashi skriver Tappers senaste tweet 10 av 10. Det enda jag vet nu är att den kommer att vara provokativ. Mm. Jag blir lite nervös också varje gång jag märker att Marcus Tapper har twittrat. Det finns ju en historik där som är allt annat än alltid 10 av 10, om man säger så. Vad har vi kvar i Malmö då? Vi har bara ett par minuter innan det är dags. Han är ju faktiskt rolig här, Tapper. Kalle, jag vet inte om du vill höra det här, men han konstaterar att det var himla synd att Simon Strand inte hade gjort läxan om Arnor Sigurdsson. De båda gula korten tas ju också mot Arnor. Slarvigt. Så tråkigt. Slarvigt. Nej, jag har inte så bra koll. Patetiskt. Ingo är het på Twitter nu. Är det så? Ja, lägger upp Agge. Trendar. Hänvisa till Bayern-matchen, va? Citat tweet. 2-0 Norrköping. Patetiskt. Ha, Totte Nyman ser ganska glad ut i alla fall. Solbränna gör båda målen. Ja. Behöver ju komma igång för Peking. Men det här var alltså... Gratis helrör på push. Eller vad heter push? Puls. Ikväll. Puls? Heter det Puls? Puls i Norrköping. Det är det enda jag känner till. Jag vet inte om det finns kvar. Det låter som en 90-talskrog. Typ. Ja. Men det är också Johannes Brost skulle kunna det är också vara som heter Puls. Det är alltid 1997 i Norrköping i vilket fall som helst. Faktiskt. Men nu mår han bra där borta i kurvan. Marcus Tapper. Han är ju där då luren igen. Ja. Det ska ju vara min lur. Nej, det är jag nu. Ja, det är du nu som drar. Brighton. Riktigt trött jävla fotbollsmatch där borta. Brighton mot något Manchester-lag. Fan, Napoli, vad står det där då? Kvart spelad. Är det så? Ja, dålig. Alltså... Fan, ditt kära Napoli ska ju typ bära en titel idag. Det är klart. Udinese 1-0, perfekt. Sandy Lovric. Sandy Lovric med 1-0-målet. Gör de med Balkan. Det hoppas jag. Det är läggmatch. Det hoppas jag. Det hoppas jag verkligen. Är det matematiskt möjligt att det inte blir titel? Eller, ja, det är det ju så. Det klart, är det ju, annars men, hade det ju varit klart. Ja, jo, jag vet. Men, nej, men vänta. Alltså, jag vill veta vad som krävs måste ske. För att det inte ska vara matematiskt längre. Ja. Napoli behöver förlora. Mm. Alla matcher och Lazio ska ju gå och vinna alla matcher. Ja, precis. Det är ungefär där vi är. Gåshud. Ja, och Lazio är Milan borta nästa match. Ja, men jag tror att Napoli spelar innan det. Du sitter och suckar bara, Kalle. Det är tunga grejer. Ja, men alltså, när vi börjar andra, vi har bollen, men vi skapar ju återigen ingenting farligt. Ja, det är Simon Strands halvhjärtade inlägg, typ. Ja, men alltså, det är ingen som går på dem. Det är bara totalt jävla mörk. Alltså, vi skapar ju ingenting farligt i andra halvlek överhuvudtaget. Och då kan vi ha mycket boll som helst. Det är... Mm. Guldet kört. Oh. Topp tre ser det mörkt ut. Det är lång säsong. Det är det ju. Lite maraton det här, va? Just det. Vi har ju total gåshud hösten. Från september in till slutet så har vi 7 av 9 matcher hemma. Mm, det talar ju för. Ja, men man kan inte vara för långt efter. Nej, då. Verkligen inte. Och framförallt skillnaden är om det sett bra ut. Och vi hade torska... på det sättet. Men det ser ju inte ens bra ut. Nej. Det är något helt annat än det Bayern vi fick se i fjol. Ja, verkligen. Det är ni torskade ju. Också. Och jag vet ju att många Bayern har dragit tesen att så här, vi typ torskade eller kryssade samma matcher i fjol som vi gjorde den här säsongen. Alltså Peking borta torskade ni också. Men det såg ut på ett annat sätt. Verkligen. AIK borta var ett kryss förra året. Ja. Men det var ju en match ni lika gärna hade kunnat vinna. Mm. Nu är det ju ett Bayern som faktiskt i den här matchen är ganska svaga. Mot AIK är chanslösa. Så det är ett Bayern som även om man tappar poäng i samma matcher som i fjol så ser det ju väldigt mycket sämre ut än vad det gjorde i fjol. Ja, men och det som var tryggt förra året var ju defensiven. Och den känns ju inte alls lika trygg i år som det är. Nej, vad fan har ni släppt det... in? Alltså, ni har släppt in en jävla massa kassa, väl? Har ni inte det? Jo. 8 insläppta. Ja.
På sex matcher. Mm. Ja, det var det jag sa innan om att organisationen krackelerar fullständigt. Det är liksom, det börjar ju från någonstans. Och sen försvaret går ju inte att känna igen. Mittfältet är plötsligt helt osynkat. Anfallet är uddlöst. Mm. Och jag menar defensiven, det är ju samma gubbar, alltså, utom Jas. Lite samma liksom. Ja, men det är såhär Sadiko, Fenger, Kurtulus, ja, Domin i mål. Alltså, ja, centrallinjen defensivt, ja, är ju typ absolut, samma gubbar. Absolut. Ja, och även alltså, titta uppåt. Hela fan centralen med Besarra, Låret, Fenger, Kurtulus. Sjukt bra centrallinje. Men nej, det händer ju absolut ingenting. Det är alldeles för dåligt. No, den analysen som jag drar utav det är väl kanske lite samma som den Josip drar. Att så här, när det är samma typer av gubbar men det ändå inte stämmer, då landar det någonstans på... Har vi slut i... Nej, pågarna. 6-0. Jag blir raka vägen hem nu. Jag tar skärpet ikväll. Nej, 6-0 mot Varberg. Det är en dag på jobbet. Jag kollar på Agges fantasy-lag här. Han hade ju binden på Christiansen. Och sen så hade han ju vicebinden på Vecchia. Båda spelade 0 minuter idag. Så han fanns 0 poäng på sina båda kaptener idag. Tack Freddy. Det där gjorde mig glad och lycklig. I mörkret så blev jag glad. Man vill ringa nu egentligen. Ja, det där var faktiskt riktigt fint att höra. Nu tycker Agge också att Rydström spelar galen genom att rotera. Filosofen. Två byten. Rydström måste sluta leka läcker på fotbollsplaner, sociala plattformar och allt. Och andra medier. Ja, byter andra också ut Bussanello i 59:e. Ja, som en riktig gris alltså. Ja. Han styr ju fantasy. Ja. Med järnhand. Ja. Jag behöver åka ner till Malmö och ta ett snack med Henrik Rydström. Kom på ett samtal. Vad sa du? Kom på söndag. Jag kan komma alla andra dagar. Förutom på söndag. Ja. För då vet jag vad som väntar. Yes. Okej, men vi har slut överallt. Det är slut i Värnet också. Värnamo BP. Ja, den tog slut för länge sedan. BP, tre pinnar. BP, bäst i stan. Det trodde man fan inte. BP, bäst i stan. Malmö, det är så vidrigt att Josip Bladan satt här för, ja, men inte riktigt ett år sedan. Men vad pratar vi? September? Mm. Och började snacka om att gå rent. Och här är vi. Alltså BP har alltså 9 pinnar. In. Mm. Vi bara kör. Ja, ja. Men alltså sex omgångar in har Malmö alltså full pott, 18 pinnar. Vi pratar också en målskillnad på 6 omgångar, så säger 17-3. Min tabell i Allsvenskan börjar ju på andra platsen i år. Ja. Där börjar jag liksom kolla. Frågan är om vi inte ska dra linjen vid tredje platsen. Alltså. Vi kallar det svettig här. Okay, Brighton United. Brighton United. Jag kör lite egen watch. Men chatten är på också. Chatten, snacka Fred och sånt där nu. Jag såg att någon kommer behöva avgå ifall vi inte förlänger den här watchalongen. Men så kommer det inte bli. Men jag tror att vi ska dra strecket vid tredje platsen och börja räkna därifrån. Oh. I våran egna lilla allsvenska tabell så kan vi låta Häcken och... Det fick du bli varse om igår om inte annat. Häcken och Malmö kan göra något eget där uppe. Pyssla med er en grej liksom. Ska det ingenmansland. Fan Josip, om inte ni ska utöka det här med Skåneland hela vägen upp till Hisingen. Ta med er Hisingen. Ta med er Hisingen så jag fan helt pro och börjar gräva. Och så kör vi bara Skåneländska ligan. Ja. Och så är det bara alla... Fan, om man skulle kunna fästa Hisingen med en liten jollo och ro över den. Stackars Olof Möller. Vinner man också Skåneligan? Malmö, Häcken, Helsingborg en liga och 30 matcher. Helsingborg tar inte en pinna. Alltså. Jättetråkiga scener nu på borta sektionen när det blir kvartssamtal för att man bara vann med 6-0. Tycker jag är jättetråkigt faktiskt. Nu behöver vi stänga ner det här kalaset, för vi har faktiskt ett program att göra imorgon också. Då är vi tillbaka, då ska vi snacka med någon som också har det jobbigt, för Musko kommer ju. Halmstad med lilla liksom, hade ju också 1-0 i paus 20 minuter det senare. Värsta hoppet. 4-1. Ja, då var det totalt. Tack mörker. Och god natt också. Så får vi se vilka mer som kommer. Marcus Tapper kommer. Mm. Vi måste ju ringa Jocke. Ja. Kolla hur han mår. Äntligen. Sulle. Steg fram. Sulle med bra touch. Nej, han har ju katastrof touch. Jo, men jag vet, men det är så jävla fint att ringa honom. Skit på er hörni. Vi släcker den här sändningen nu och så tuffar vi på. Häng med imorgon 14.00. Följ oss på sociala medier och andra sociala plattformar. Men lek inte läckra. Lek absolut inte läckra. På de plattformarna och andra sociala medier och allt vad det är. För då får ni Jossi på er. Kanske Agge också. Kanske Spångberg också. Ja. Om han har lugnat ner sig. Ja. Han ska ju inte vara med imorgon i alla fall. Det är en sak som är jävligt säker. Jag tror det har varit bra för honom att sitta. Det har varit lite terapi idag. Jag känner mig mycket gladare innan jag kom in hit. Ja, bra.
han, jag tror att du funkar ju så. Du trivs ju bäst i att kasta sig in i ett socialt sammanhang och liksom glömma förluster på det sättet. Ja, man säger Kalle mål till piss. Liksom. Ja, men Spångberg behöver ju distansera sig lite. Isbad. Distans. Ställa sig vid grillen och lägga på fyra citroner. Och ja, någon halvtrött liksom. Majskolv. Ja, exakt. Någon trött jävla antrikotte och fan man håller på med. Så att vi får väl se. Vilka vi blir imorgon? Yassin Ayari på Brightons bänk. Otroligt bra spelare. Fan, det var lite sugen ändå. Ring mig ifall han hoppar in. Då kan jag komma in till vårt. Nej, jag skojar bara. Kalle, ska du sjunga någonting eller vad pysslar ni med? Jag vill bara att vi ska gå ut på den här, så vi kan gå ut på den. Men fan, du har ju vunnit till 6-0, Kalle. Vi kör, Kalle. Nej, vänta. Låt den rilla ut. You must always face the curtain with a bear. Tack så mycket för idag då. Två fina dagar i studion. Hela studion idag. Always look on the bright side of life. Just before you draw your final breath. Det här har varit en watchalong med oss i Tuttosvenskan. Från alla oss till alla er, ha en fantastiskt trevlig kväll och kör försiktigt kväll. Hej! You see it's all a show. Keep on laughing as you go.